Nummer ett är Extrem, svensk häst som körs av Tommy Hané, amatörtränad. Nummer två, tysken Daniel Lobel, i sulken Wilhelm Pahl. Nummer tre är Toss Out, körs av världsmästaren Heinz Wevering som har vunnit över 10 000 lopp. Nummer fyra, storfavoriten, den amerikanske hästen Pine Chip som körs av Chris Boring. Nummer fem, Finlands representant Juston Lauko med en av världens största artister i sulken Jorma Kontio. Nummer sex, fransmannen Avo Volo med Paul Vielle. Nummer sju, Ambro Keepsake, född i Kanada, nu i träning i Sverige hos Sveriges champion Stig och Johansson. Och längst ut bakom startbilen, nummer åtta, Ina Skott, vår egen favorit med Kjell P. Dahlström i sulken. Distansen är 1609 meter, en engelsk mil, och det här är ju otroligt intressant. Och jag skulle vilja säga, Thomas, Ina Skott från ett åttonde spår. Hur skulle du göra om du fick lägga upp taktiken så här på förhand? Ja, med tanke på det utgångsläge hon har så tycker jag att Kjell P. Dahlström ska ta det lite försiktigt och förlita sig på att hon ju är blixtrande snabb och kan spida. Ja, längst ut på vingen, Kjell P. Dahlström, vad är dina innersta tankar just nu? Ja, det är ju att göra det bästa tänkbara av den här situationen. Det känns inte 100% bra med ett åttonde spår, men jag litar på min häst och jag försöker en bit. Försöker du ta ledningen? Nej, men jag försöker komma ner. Jag måste köra till, för att det går inte att backa direkt, för då kan jag bli 30 meter efter, utan jag måste köra till en bit och avvakta och titta vad som händer. Ina Skott står just nu i 4,50 i odds, alltså 45 kronor tillbaka per satsad tia. Jättefavorit är nummer 4, Pine Chip, som vi ser här. Tränas av Chuck Sylvester, killen som tidigare tränade Mac Lobel och som här har fått fram en ny världsartist. I sulken sitter mycket rutinerade Chris Boring. Vad säger du om den här hästen då, Thomas? Jag har inte sett honom löpa nu, så att det är ju naturligtvis svårbedömt, men han har ju rykte om sig att vara i klass med de allra bästa vi har sett. Maybe the great favorite, Pine Chip with Chris Boring. What is your feeling just now? Well, I'm feeling very excited. There's a lot of enthusiasm and the crowd is really into the race. I'm really proud to be here and just be a part of the tradition. It's very exciting for me. Is there any special horse you are afraid of? You know, I'm afraid of all the horses until the race is over, because I haven't watched a competition race, so I really don't know what to expect. I saw some film on Copiad, and he was very impressive. And Ina Scott? I didn't see Ina Scott. I don't know the competition, but I know if they're good enough to be in this race, they're good horses, very good. Are you going to try to take the lead in the race now? Well, it's very hard to predict what's going to happen in the race before it starts. I hope that I can be fortunate enough to... Ja, mycket svårt att förutsäga vad som händer, säger Chris Boring. Vi får snart se. Pemplin Chip inte känns som någon riktig startraket. Den tror du tar ledningen, Thomas? Ja, jag skulle tro att Pine Chip kommer att köra för ledningen. Och jag tyckte att Kjell P. Dahlström hade rätt inställning så här till början med. Och jag hoppas att han följer sin intention. Snart får vi svaret. Startbilen accelererar och de är iväg. Vi vet förutsättningarna. En engelsk bil, ett och ett halvt varv, drygt fyra hästar ska vidare till finalen. Och naturligtvis hård körning från ledningen. Det är svensken nummer ett, Extrem, Tommy Hané, som tar ledningen från sitt innerspår. Det är utvändigt nummer tre, Toss Out, med Heinz Wevering. I tredje spår kommer Ina Skott tassande. Och vad ska Dahlström göra nu, Thomas? Ja, nu måste han fortsätta framåt, för det finns inget annat att göra. Det är bara hoppas att han blir nedsläppt, annars är det chanslöst då. Fruktansvärd öppning där framme. Hästarna på väg upp mot första 500 meterna som de kommer till. Där, jag tycker om min klocka, det är en 11. Ja, Kjell P. Dahlström lyckas trycka sig ner i ett andra par utvändigt som nu har blivit positionen utanpå ledaren med favoriten Pine Chip i rygg. Jag hoppas att det ska räcka för att Ina Skott ska gå vidare till finalen. Här har vi alltså nummer tre, Toss Out, amerikansk häst. Så är det galopp tyvärr för Daniel Lobel invändigt. Ina Skott trycker på utvändigt och ledaren till attack också. Pine Chip med Chris Boring som
lekande lätt glider upp till innan skott och övertar ledningen på sista långsidan. Han sköljer över fältet och försvinner till ledningen. Han har öppnat första varvet efter 1.11,5. Ja, innan skott ser rejält tagen ut redan här och det ser ut att bli svårt för henne faktiskt. Aina Skott får svårt just nu när det ser ut att ta en finalplats. Det är Daniel Lobel som galopperar invändigt, han är borta. Men det är Pine Chip som joggar rundan i ledningen där framme. Bakifrån har Abo Volo, den franska hästen, tagit upp jakten. Där är flera hästar som kan ta fjärde platsen. Men det är Pine Chip som krossar fältet. Där har den amerikanska hästen Pine Chip har presenterat sig. Där bakom jobbar Tossan för en finalpass. Där är Abo Volo och där är Houston Lauko som spurtar strålande till en andra plats. Men det är Pine Chip som vinner överlägset. Pine Chip, Chris Boring, Houston Lauko blir två, Abo Volo trea. Och Tossan tar den sista platsen. Innan skott är sist och utslagen. Ja, en fantastisk prestation av Pine Chip. Det var en underbar häst att se och han rörde ju sig så lätt och så rätt och det han såg ut att ha en växel till i kropp. Ja, den här hästen blir naturligtvis oerhört svårslagen. Det ska till någonting alldeles extra. Vad säger vi om Ina Skotts prestation då, Thomas? Tyvärr, hon kan ju inte ha varit i sina sunda vätskor eftersom hon var så tidigt slagen. Nej, hon fick visserligen en tuff första sväng men det ska hon normalt sett klara och vi ser här nu att hon när Pine Chip ger sig till attack och Kjell P då försöker att svara så finns det ingenting att hålla emot med utan hon ger upp efter bara 50 meter så är hon slagen och sedan börjar hon att hålla i fältet och så är vi inte vana att se henne. Kan det vara någon psykisk chock för den där Pine Chip då efter ett tufft utgångsläge bara springer förbi henne? Det tror jag knappast. Hon har ju visat hårdhet och tuffhet. Och är ju inte en häst som ger upp utan hon har säkert gjort sitt allra bästa även idag och jag är säker på att någonting är fel och hon inte är 100% frisk och då tryter ju krafterna snabbt. Här är Pine Chip mitt i sista kurvan på väg in mot upploppet. Titta på Houston Lauko som har körts perfekt av Jorma Kontio hela vägen invändigt. Han får luckan här vid ingången till upploppet och kommer att spurta till en andra plats. Vi lämnar över till Leif Loket Olsson. Congratulations, Chris. Thank you very much. What a fantastic horse. He's a wonderful horse and a great thrill to be here to participate with you people today. You won very, very easy. Well, he seemed to be very good today, yes. Have you heard the time? No, I haven't. I don't know, I think 1:11. Very good. Very good. And now the final. Well, we'll hope for the best. You are going to choice start number 1 or 2 or 3? We'll have a choice. I don't know what. We'll have to talk to Mr. Sylvester. Okay, congratulations. Thank you. See you in the final. Thank you. Okay. Det var alltså Chris Boring som körde den här fantastiska hästen Pine Chip som vann hur överlägset som helst. Tyvärr innan skott långt, långt efter. Pine Chip, en fantastisk individ. Jag har en 11 i underkant i en 11 första 500 meterna, drygt i en 11 första varvet och han fortsatte i samma tempo. Vi har fortfarande inte fått någon vinnartid men allt tyder på att Pine Chip i alla fall har vunnit på en tid väl under 1.12. Vi har den amerikanska flaggan i vinnarcirkeln. Jag ser ägaren Lou Gaida står där nere. Samme Lou Gaida som för ett par år sedan tog emot Mac Lobel. Hur kändes det när du kom in där, Thomas, med Mac Lobel efter försökssegen? Jo, det känns ju bra, men samtidigt så är ju inte övningarna över utan man kan ju säga att har man en Mac Lobel och en Pine Chip då ligger man i tankarna en bra bit längre in på dagen. Det här är ju så att säga första förberedande inför en kommande final där det hela ska avgöras. Nu är det en prisutdelningsceremoni här nere och därefter vad händer med Pine Chip? Tvättas han, svalkas han av, duschar han? Ja, han går nu tillbaka till stallet och där han duschar och får slappna av och blir masserad och omhändertagen på alla sätt och vis av sina skötare. Pine Chip som alltså resolut presenterade sig för den svenska publiken och levde upp till högt ställda förväntningar. Hur känner sig Kjell P nu tror du efter misslyckandet? Ja, naturligtvis är han ju oerhört besviken och samtidigt bekymrad. Jag tror att i det här ögonblicket så tänker han ju mer på vad som kan vara fel på hästen. Håkan Lillis Olsson har träffat Kjell P.
ner. Sen blev det lite besvär, men jag kom ner bra i alla fall, tyckte jag själv. Jag tror 450-500 körda. Ja, Kjellpi, en besviken Kjellpi, vad hände? Nej, det är kortare och kortare steg bara. När jag märkte det så la jag av, tog upp. Du tror att din häst har varit sjuk idag? Nej, det kan ju vara att hon gör med hovlederna. Någonting är det, va? Det blir ju sånt. Det är sånt som vi får titta på. Tråkigt att det händer just i det här loppet, Kjell. Men det kommer nya loppet, nytt elitlopp nästa år. Vi siktar väl fram? Ja, absolut. Va? Det var ju inte normal innan. Jag märkte ju det, va? Efter cirka 7 meter att stegen blev bara kortare. Och det är inte innan skott. Nu tar vi nya tag. Absolut. Ja, det är klart att Dahlström är besviken, men naturligtvis ändå fattad här i vinnarsäkringen. Istället en lika belåten Chris Boring, men jag tycker Thomas, han tog det ytterst professionellt. Chuck Sylvester får bestämma startspåret. De amerikanska professionella kuskarna, de överlåter det mesta till vad tränaren säger. Vi ska veta det att den är Chris Boring, har vunnit över nästan 4000 lopp, 3800 segrar och har varit med mycket, mycket längre i den här branschen. Ja, det är ju så här att det är ju den tränaren som har ansvaret och bestämmande rätten, och han har konfererat med hästens ägare i första hand och klart också inhämta synpunkter från kusken, men i det här sammanhanget så är ju så att säga kusken den tredje rangordningen. Samtidigt så fick jag reda på att vinnartiden för Punchip blev 1.11,8. Punchip som första försök sitter i bitloppet före nummer 5, Justin Lauco, fransmannen 6, Abo Volo, och så tar då den sista finalplatsen av tysken nummer 3. Favoritlotset 1.41. Ja, Thomas Nilsson och jag själv, Hans Gelinskog, hälsar er åter välkomna till Solvalla. Det är alldeles strax klart för det fjärde loppet som samtidigt då är V5-3, andra försöket till elitloppet. Thomas, jag måste ju ändå säga det, man är ju lite chockad så här efter Pine Chips uppvisning i det första försöket. Vilken utklassning han svarade för. Ja, framförallt tyckte jag att hans uppträdande var så fantastiskt imponerande, så att det vill verkligen till att KPA, Dörl och vem det nu ska vara som ska kvalificera sig här, att de är på topp för att de ska ge dem en chans. För er som har spelat V5 ska jag säga det att V5-värdet efter två avdelningar är 26 kronor, och vi vill då redan här presentera startlistan till det andra kvalhitet till elitloppet. Samma distans såklart, 609 meter en engelsk mil auto, från innerspår fransyskan, den femåriga heliga hästen Bahama, som körs av Jean-Pierre Dubois i den framgångsrika franska familjen Dubois, som har mer eller mindre sopat rent där nere de sista åren. Nummer 2 kommer från Norge, heter Shamrags och körs av Noralf Brekken. Norges idag klart bästa häst de senaste åren, får man säga. Nummer 3, en amerikansk häst som numera ägs i Sverige, heter Giant Force och körs av Olle Goop. Nummer 4 kommer från Kanada, allt mer framgångsrika transportnationen Kanada. Hästen heter Earl och körs av unge Chris Christopher Jr, 22 år gammal. Nummer 5 är Le Moyne Square, som har gjort det bra länge både här hemma i Sverige och internationellt, får nu en välförtjänt plats i ritloppet, körs av Jim Frick. Och så då, från Värmland, helsvenske kopiat med Erik Berglöf i sulken. Tänk så många tummar det hålls för den hästen. Nummer 7 heter Bolet Sigor, ytterligare en helsvensk kille, tvåa i svensk travderby, tränas av Bengt-Åke Angel i Halmstad, körs av Lennart Forsgren. Och så då fjolårsvinnaren nummer 8, Seacalf, som inte kommer till start. Han ströks tidigare i veckan, har råkat ut för en infektion och fick stanna hemma i Hamburg hos sin tränare Charles Gränder. Där har ni hästarna i det andra elitloppsförsöket, och det faller återigen ett strilande regn över den stora publiken på Solvalla. Och jag frågar dig, Thomas, när ni nu tittar ut över banan, 1.11,8 vann Pine Chip, och det är klart att banan blir ju inte lättare utav det här. Nej, och banan var ju långt ifrån bra när han löpte sina 11,8 heller, så att det understryker bara vilken otrolig prestation han har gjort. Ska vi snabbt gå tillbaka till V5 och konstatera att V5 idag har omsatt 13,6 miljoner kronor, och det har börjat så här. Med seger i den första avdelningen för nummer 9, Blixten Pellini, strukna här nummer 3 och 6. Observera sent struken nummer 6, off-road. I den andra avdelningen seger då för 4 Pine Chip,
två favoriter. Utgångsvärdet efter två avdelningar små 26 kronor. Så har det inleds på V5 här på Solvalla. Och så då denne Kopial. Vad kan han göra? Det här är ju det stora svenska hoppet. Fyra helsvenska hästar finns med i årets upplaga av Elitloppet. I den första avdelningen så slogs Extrem och Ina Skott ut. Båda två var helt chanslösa. Här i den andra avdelningen så står våra förhoppningar till Kopiad och Boles Igor. Det ska bli intressant att höra vad Erik säger om sina förutsättningar. Ja, inte bara hela Värmlands favorit utan hela Sveriges favorit. Kopiad med Erik Berglöf. Erik, alldeles innan start, dina innersta känslor nu då? Ja, hästen känns pigg och fin och mjuk är han också. Ja, vi får se vad som händer när vi vänder upp bakom bilen. Det är spännande det här och det känns att det är livat och glatt runt omkring. Och jag hoppas att vi ska kunna göra en bra prestation. Ska du friska i ordentligt för att komma till spets snabbt? Nej, jag försöker nog att ta lite försiktigt första biten och hoppas han håller sig lugn och sen gå fram i ett tidigt skede. Kopiad, ja. Vad tänker han egentligen? Hur känns det pulsen på honom, Thomas? Ja, det är klart att hela svenska, alla svenska förhoppningar vilar ju på Erik nu och det är klart att han känner av det, men han är ju laddad naturligtvis. Vad tänker den här killen då? 22-årige Chris Christopher Jr. Yngst i Elitloppsgänget. Han kör kanadensaren Earl. Chris Christopher, number 4 Earl. What is your feelings just now? I'm very excited. I've never experienced anything like this before. It's excellent turnout here today and hope we have some luck. Well, you're trying to take the lead in the race. I might. I'm going to see what happens when the gate opens and see how my horse feels today and we'll go from there. Good luck. Thank you. Chris Christopher Jr. sa alltså att han känns naturligtvis väldigt i en hög ställning inför det loppet. Vad skulle han göra? Jag tror inte han har kört inför en så stor publik tidigare. Loket frågade honom också om han skulle köra för ledningen och han fick ju se hur loppet utvecklades. Men jag tror, Thomas, jag såg faktiskt den här hästen tävla på Yonkers Raceway förra året i augusti i VM-loppet. I VM-lopp som vanns av Giant Force före Mero Profit. Och då öppnade Chris Christopher Jr. stenhårt i en 8 första kvarten, första 400 meterna för att få ledningen och jag skulle kunna tänka mig att han gör liknande, något liknande nu. Berglöfs taktik då? Ja, jag tror att Erik kommer att ta det förhållandevis lugnt första biten för att hans häst ska få gå felfritt och trava in sig. Och Giant Force här har ju ett spår innanför Earl och men har ingen chans att ta ledningen. Han är extremt långsam ut och Ulle Gop hoppas nog bara att tempot ska bli väldigt högt och att han ska få en chans att komma tillbaka senare i loppet. Hästarna vänder upp på en startbilen. Startbilen som står placerad vid 900 meters pålen. Som vanligt här kommer sen att samla ihop fältet. Börja anloppet sakta för att sen så accelerera och släppa hästarna mitt på den bortre långsidan. Distansen alltså i en engelsk mil, 1609 meter. En intressant häst i det här fältet är ju fransyskan Bahama som fransmännen har ju haft väldigt stora framgångar genom åren med sina ston inte minst. Men nu har det varit lite tunt de sista åren nu, och nu kommer man tillbaka med denna tjusiga häst och jag hoppas verkligen att hon kan ge fransmännen en känsla av att ska återkomma år efter år igen. Vi ska säga det att starten fick avbrytas. Man har också ett speciellt system för att samla upp fältet bakom startbilen. Jag tror att det var unge Chris Christopher Jr. som inte riktigt hade hajat det där och gjorde att man fick börja om från början. I blå dress med gul hjälm, familjen Dubois fina välkända färger ser vi Bahama. Femårig fransyska som alltså har tjänat nästan 11 miljoner svenska kronor utan att hon ännu på något sätt etablerade eliten. Hon har alltså tjänat sina pengar enbart i de franska unghästloppen. Tycker det är roligt, Thomas, att Jean-Pierre Dubois antog inbjudan att komma hit för att vi längtar ju fortfarande efter en fransk häst igen i toppen. Gärna ett sto eftersom de franska stona har lyckats så väl. Du har tittat på några av de bästa franska ston under åren i Elitloppet. Ja, det har ju, vi minns ju lång tid tillbaka så vann ju Chelinot två gånger och det är kanske en av de absolut finaste hästar som någonsin har tävlat på Solvalla. Sen finns det ju ytterligare hästar och vi minns Rousseau och Rocky Pin och
Så det har funnits så många. Och det är klart att visst längtar vi alla efter att fransmännen ska komma hit med sina bästa. Och de har ju normalt sett så tillhör ju de bästa franska hästarna absoluta världseliten. Vi vet ju att vi har en fransk häst redan i finalen, nummer Abo Volo, som Paul Viel var tre med i första försöket och alltså är finalklar med. Och försöker göra ett nytt försök. Ska vi dra startfältet en gång till, så är det alltså från innespår fransyskan Bahama. Bakom henne en röd kusk, det är norrmannen Noralf Brekken med Shanrags. Där bakom nummer tre Giant Force, världsmästaren från augusti förra året, som alltså numera i svensk ego. Så har vi kanadensaren Earl med Chris Christopher Jr. Chris Christopher Senior är faktiskt superiot. En sympatisk herre som har gjort stor reklam för sig och sitt hemland Kanada här i Sverige. Fem Le Moyne Square. Otroligt startsnabb den är Le Moyne Square. Jag skulle vilja se den som tar ledningen från Le Moyne Square om Frick vill. Där har ni mitt tips på vem som tar ledningen i loppet. Och så då nummer 6, Copiad, Erik Berglund. Åh, så många tummar som hålls för den här hästen här på Solvalla idag. Och så 7, Bole Siger, en liten knatte som inte ser mycket ut för världen men som har ett tigerhjärta. Nummer 8, Seacup, finns inte med tyvärr. Så ser det ut när hästarna är bakom startbilen. Hög puls nu på Solvalla. Startbilen accelererar. Det har 50 meter kvar till start. Här kommer de. Jubel stiger från Solvalla stora läktar och det är hård körning första biten. Det är Le Moyne Square som försöker få ledningen, kommer inte ner därför att det var Earl i vägen. Det är Shanrags nummer 2 som har tagit ledningen med Earl utvändigt. Bahama, fransyskan, är oväntat bra med ryggen på de två första. Ursinnigt tempo. 4 är Le Moyne Square. Där är Giant Force näst sist, Copiad allra sist, både Sigurd. Svenskarna i kön. Och hyggligt tempo där framme när Earl tar över ledningen, kommer upp till första 500 meterna där. 1-8! Ja, det var uppenbart så att Noralf Brekken bakom Shanrags inte ville släppa ledningen, men han blev helt enkelt tvungen till slut. Oerhört utgångstempo, och vad händer 900 meter från mål? Här kommer Copiad! Ja, samtidigt så lämnar Shanrags ryggen på Earl och ger sig ut i andra spår. Under ett öronbedövande jubel så är det Copiad som glider fram till Earl. 750 meter från mål, det är knappt som vad man säger. Det är Copiad som tar över ledningen. Earl finns i ryggen, där är Shanrags. Undrar vad Copiad kommer upp till första varvet på för tid. Jag knäpper av min klocka där. Titta på den, 1-12. Copiad gjorde rätt, gick i ögonblick när tempot lugnades upp. Där är Shanrags utanpå ledaren. Där är Bahama i tredje spår. Bakom dem smyger Earl. Där är Bullet Sigor och där är Giant Force. Men Berglöf, Copiad drar undan. Han slutar vinna, Thomas. Ja, det ser väldigt bra ut just nu. Jag tycker Shanrags hänger med fantastiskt bra med tanke på den stenhålla öppningen som han har varit med om. Kanadensaren Öl har hissat nödflagg bak i fältet som var med på samma öppning. Här får Pine Chip någonting att bita i. Här kommer Copiad. Två svenskar blir etta och tvåa. Bole Siegel spurtar heroiskt i andra platsen. Det svenska stålet biter fortfarande. Copiad vinner suveränt. Bole Siegel blir tvåa. Norske Shanrags blir trea, tror jag. Och Bahama tar den andra franska platsen i loppet. Earl är utslagen. En fantastiskt rolig utveckling av det här loppet. Copiad visade hur bra han är och samtidigt tycker jag att Bole Siegel är loppets stora överraskning som får ett dåligt utgångsläge. Perfekt körd av Lennart Forsgren, spurtade strålande och visade ju en fantastisk klass. Ja, det här var väldigt roligt tycker jag också, att det stämde med positionerna här. Det är klart Earls 1-8, nästan underkant på 1-8 första 500 meterna måste ju ha varit grymt för hästen. Det var tufft. Han är ju van att öppna hårt och jag har en känsla av att körande Chris Christopher blev lite överraskad av att inte få ledningen. Noralf Brekken berättade tidigt in i första sväng att jag tänker behålla den här ledningen, men Christopher fortsatte att trycka och till slut så fick då Noralf Brekken ge sig med sin Shanrags, som trots det här höll fantastiskt bra.
Här har vi hästarna 400 meter från målen. Repris ser vi Copiad eldar på för fullt, tycker jag redan här har grepp om det hela. Sean Rags gör det också kolossalt bra. Bahama är där. Och så har då, som du sa Thomas, Lennart Forsgren smugit fram. Bolle Sigurd exakt i rätt ögonblick. Och här kommer de in mot upploppet. Ja, vad säger du? Ja, jag säger så här att Bolle Sigurds prestation har vi nämnt. Den är femstjärnig. Earl var sämre än vi hade väntat oss och även Giant Force tycker jag borde ha kunnat bättre med tanke på att loppet blev kört på ett sådant sätt som borde ha passat honom. Då fick vi ungefär den final vi hade hoppat på. Hoppas nu bara att regnet upphör. Det strilar ner mera än det har gjort på länge. Vi ska konstatera det att vi har på plats nu tillsammans med Berglöf, Leif Loket Olsson. Ja, här har vi Erik Berglöf och Copiad och Erik kan se lite smutsig ut, men han ser lycklig ut. Ja, det är klart att få vinna ett försök i Elisa, för det är en dröm som går upp till det. Hur känns det när hela publiken jublar och lycka här? Ja, jag bar fram hela upploppen och det kändes fantastiskt. Du tog det lite lugnt i starten, Erik. Ja, jag såg ju att det blev riktigt tokkörning där fram och jag visste ju att det går inte att köra på det viset. Men det gjorde ju att jag slapp och ge mig iväg för tidigt också. Det var en klar fördel. Och på bortre sidan så slet du för att få bort några öronkappor eller vad var det? Ja, jag ville ge en lite extra luft där och sen gick han ju på lätta fötter hela vägen mot mål. Och extra roligt att Bolle Sigurd var tvåa. Ja, vi har kämpat i många löp i lag och det tycker jag var skitkul. Men du såg också loppet förut förstås. Pine Chip, vad säger du? Jag tror det blir väldigt svårt att slå, men jag ska göra vad jag kan, eller hur? Om du nu får välja spår före Pine Chips kusk, vad väljer du då, innanför eller utanför? Jag väljer spår 2 om man får välja först. Om han nu väljer spår 2, vad tar du då? Då tar jag 3. Då tar du 3, det är bättre än 1. Ja, jag är stor risk för galopp om jag har chansen, för jag vågar inte det. Grattis Erik och lycka till i finalen. Tack ska du ha. Ja, här är ju nästan 30 000 människor, kanske mer på Solvalla, som kommer att ta emot Copiad och enormt populär Erik Berglöf. Det var intressanta synpunkter han kom med, Erik, där om spårvalet, Thomas. Ja, men det är ju alldeles riktigt resonerat. Han har inte en chans att vara med och köra om ledningen. Han ska ju inte ge sig in i det heller, i med att det finns en viss osäkerhet med just startmomentet. Håkan Lillis Olsson har träffat någon intressant nere på stallbacken. Här har vi några verkligt lyckliga killar. Lyckliga över ett andra pris i försöket. Bengt-Åke Angel, allt i allo. Tränare, ägare, uppföder allting bakom Bolle Sigurd. Du har varit tvåa, men du är verkligen lycklig. Ja, jag är nästan lite rörd. Jag trodde aldrig det skulle gå så här bra. Jag har väl Lennart att tacka för det mesta. Han körde på ett mycket, mycket bra sätt. Hästen är bra och jag är lycklig. Bättre förutsättningar nu inför finalen, för nu blir det ett bättre spår. Ja, det tycker jag. Som hästen visade till slut nu, vi ryckte ju inte luvan den här gången, så skulle inte förvåna mig om vi blandar oss i bland de tre. Och den luvan, den ska Lennart Forsgren förmodligen rycka av i finalen. Bolle Sigurd gjorde ett mycket bra lopp. Ja, nu blev det ju ett passande lopp för hans del. De öppnade ju våldsamt och jag körde ju för en finalplats från början, och då det blir som en överpacat, och om man inte är med i rusningen så blir det lätt så här. Men du är mycket nöjd med din häst? Oja, det var, han gick rejält fort över linjen och det var lite sparat, och den är väl i och för sig behövas till finalen. Har han någon chans? Det är två monster, Pine Chip och Copiad. Nej, normalt sett inte. Det är väl då om de här monsterna krigar för mycket mot varann, men Pine Chip imponerar ju även Copiad, men det finns ju bra platser och bra pengar bakom de två. Lycka till, det här var en stor seger, andra priset i försöket. Ja, om man nu får kalla en andra pris, men vi är mer än nöjda. Ja, det är klart att grabbarna är nöjda med det. Ingen tvekan om det. Thomas, det var mycket tal om huvor som rycktes och så vidare. Erik Berglöf drog den där extra gasen, ryckte huvan av öronen på Copiad. 500 meter från mål, 550 meter från mål. Bolle Sigurd behöll huvan på. Ska du förklara vad det handlar om? Ja, det handlar om att man med, kan man säga, poppar i öronen och en liten hetta över huvudet dövar ner hästarna en aning. Här har vi då alltså lopp 4, V5 avdelning 3, det andra elitloppsförsöket. Nummer 6, Copiad, vann före 7, Bolle Sigurd, dubbelt svenskt i topp. Norskt på tredje plats genom 2, Sean Rags. Franskt på fjärde platsen, den sista finalplatsen till 1, Bahama. Favoritoddset 1,31, platserna 11, 20, 16. Vinnartiden här 1,12,3. Struken var nummer 8 och så har det börjat 9, 4, 16, 3, första V5 avdelningen. Snabbt över till lopp nummer 5.
Lopp 5 är V5:ans fjärde avdelning och samtidigt dagens dubbel avdelning 1. Det är ett lopp för femåriga hingstar och valacker. Distansen är 1609 meter och loppet är döpt efter Meadow Prophet. Här har ni startlistan. Nummer 1 är Apple Trees Pride med Jocko Persson i sulken. 2 Fire Shot, Glenn Norman. 3 Missionary Man med unge Jonas Moberg. 4 Boss Is Back, Jorma Kontio. 5 är Dramatic Camp med Topio Pertonen. 6 Quick G-Zone, Stig och Johansson. 7 Keystone Hampton med norske norrmannen Hans-Petter Tolfsen. Och 8 Boling med Tommy Hané. 9 heter Uvreds Öfsadröpp. Och 10 Wire to Wire, Örjan Kihlström. Meadow Prophet, ja. Har startat i ritloppet de två senaste åren, 92-93. Bästa placeringen 92, då han blev tvåa. I början på det året så dog Meadow Prophet i sviterna efter den där fruktansvärda olyckan som också tog Park Avenue Catties liv. Det är därför man har döpt loppet till Meadow Prophets lopp. En fin gest från Solvalla. Här har vi favoriten Quick Eason. Han har nummer 6. Utanpå honom nummer 7 Keystone Hampton med Hans-Petter Tolfsen. De två hästarna är favoriter just nu. Ser inte alls bra ut för Quick Eason, som har någon underlig anledning Thomas tar i galopp direkt. Ja, det är man ju inte van att se honom göra. Han brukar vara väldigt säker. 1609 meter är distansen. Favoriten är borta. Det kan redan nu se när startbilen släpper fältet där. Bildrusning första biten. Det är nummer 4 Boss Is Back med Jorma Kontio som var väldigt snabb första biten. Knapp 8 oddsare. Där ute i banan också på gång nummer 5 Dramatic Camp med Tapio Pertonen. Finländskt i topp här i inledningen. I ryggen på dem smyger bra placerad nummer 2 Fire Shot. Det är en 50 oddsare det. Och så då som andra häst i andra spår. Perfekt placerad 3 Missionary Man med Jonas Moberg. Favoriten Quick Eason har galopperat bort alla möjligheter och är definitivt ur leken. Liksom nummer 10 Wire to Wire som är allt för långt borta för att kunna göra någonting åt det här. Jag har en hård öppning här på 1.12 och en halv. Du har tempot lugnat ner sig rejält. Nummer 3 Missionary Man har ju fått så här låt en jättefin löpning och sitter andra par utvändigt. Och jag tror att han kan bli väldigt farlig. Återstående favoriten Christian Hampton sitter sist i bland de felfria och är väl den som möjligtvis har kunnat ge Missionary Man en rejäl match här nu. Om inte nu Bossy Spack som leder kan hålla dem stången. Han ser ju väldigt spänstig fin ut så här långt. Första attacken har kommit från Missionary Man. Våldsam temposkärpning då. Man rundar första varv på 1.16, lite drygt kanske. Missionary Man i tredje spår utanpå finländarna. 4 Boss Is Back och 5 Dramatic Camp. Keystone Hampton, röd kusk, försöker också ut i banan. Många med chans där mitt i sista kurvan. Då Boss Is Back rycker undan med Jorma Kontio. Tycker Missionary Man har problem. Fireshot kan inte. Keystone Hampton får långt fram. Upploppsklockan har ringt. Här kommer de. Det är finländaren Boss Is Back, men det tar emot för honom. 50-åttaren Fireshot i ryggen, men kommer väl inte att hinna. Keystone Hampton är också för sent ute. Jorma Kontio håller igång sin häst och han kommer att greja det. Om än på trötta ben. Seger är i V5-4, dagens dubbelavdelning 1. Finsk seger för 4 Boss Is Back, Jorma Kontio. Ja, vi är fem fjärde avdelningen. Första dagens dubbel vanns alltså nummer 4 Boss Is Back, Jorma Kontio. Grattis. Fråga honom om man tycker att det var överraskande, säga till Peter Kankonen som får tolka här. Oliko tämä voitto yllätys? No ei ollut kauhean yllätys, että keli vähän arvelutti, kun meni vähän raskaaksi, mutta ei se muuten ollut yllätys. Det var ingen större överraskning. Han var lite skeptisk för att det var en tung bana, men han väntar kanske. Startsnabb häst om du sen höll undan med, men du fick kämpa. Se oli nopea lähdössä, mutta sitten joudut taistelemaan voitosta. No kyllä, täällä joutuu taistelemaan muunkin voitosta ja meidän voiton kyllä ratkaisi kovaa avauksen jälkeen, että saa ajaa hiljaa seuraavan 500. Här får man alltid kämpa om segern. Det som hjälpte oss var att vi fick ta det lugnt i början. Men vad som är ännu mer intressant är att han var tvåa med Justin Lauko i första vitloppskvalificeringsloppet och gjorde ett jättefint lopp. Gratulerar till det. Fråga hur det där gick till. Karsinassa oli toinen Justin Lauko. Hän onnittelee siitä. Kommentoi vähän sitä juoksua. No juoksu meni suht hyvin, mutta tässä viimeisessä kurvissa ei mennyt saada vapaata rataa, mutta sitten kun sai vapaa rataa, niin hevonen tuli kyllä helposti toiseksi ja hevonen on huippukunnossa. Hesten ei top form,
Det var först i sista kurvan som han fick fritt spår och då kom han bra. Och nu i finalen, nu ska vi avslöja det. Han har fått ett bra spår, det kommer lottningen så småningom. Men spår 1, så där behöver han ju faktiskt inte bli instängd om han sätter full fart från början. Nyt lähdet ykkösradalta. Pelkäätkö sieltä bussiin? No en mä pelkää sitä, että kyllä mä uskon, että siinä vauhtia on ja toivon, että hevonen olisi neljän parhaan joukossa. Han är inte rädd för att bli instängd den här gången och han hoppas att hästen är bland de fyra första i finalen. Vem vinner, Pinechip eller Copiad? Copiad. Copiad, sa Jorma Concio. Grattis, lycka till! Så fick du finna den. Då är vi i direktsändning från Solvalla. Det är dags för det sjätte loppet, V5 avdelning 5. Dagens dubbel avdelning 2. Ett mycket fint fyraårslopp kallas fyraåringseliten. 6,9 meter auto. Vi hinner titta på eventuella odds på dagens dubbel och konstaterar att favorit är dubbelslag på 4. 4 här i det här loppet är Sogin, står i 25 gånger pengarna. Betror det också nummer 6, Drywine, står i 28 gånger. Här startlistan. Nummer 1, Frisky Fraser, startar inte tyvärr. Nummer 2, Playmate, Frode Fladen, Norge. 3, Turnpike Taylor, från team Helen Johansson, Kjellpe Dahlström. 4, Sogin, Åke Svanstedt. 5, är Demon Brick, Stig och Johansson. 6, Drywine, körs av Ludwig Colgini, körs en sändning där. 7 heter Color Star, Tommy Hané. 8, Turbo Trust, Olle Goop. 9 heter Hans Bosshöve, Heinz Wevering och 10:an kommer från Norge och körs av Björn Sandberg. Från Garberg, förlåt, heter Tamin Sandy. Distansen är 1609 meter, 150 000 kronor till vinnaren och det här är ett kanonlopp, Thomas. Ja, det är verkligen ett förklassigt lopp och det är ju otroligt fina hästar med. Och vi ska inte glömma bort nummer 10, Tamin Sandy, den norska hästen som är ju, har fantastiska meriter. Tyvärr en mycket tråkig inledning på loppet där både 2 Playmate, 3 Turnpike Taylor och 9 Hans Bosshöve har galopperat från start och är borta. Mycket snabb första biten, 7 Color Star som tar hand om ledningen, så också galopp för nummer 6 Drywine som försvinner ut i höger. Tyvärr för Rycklo, flera fina hästar borta direkt, Thomas. Ja, det var tråkigt. Det är ju, återstår ju bara halva gänget ungefär nu och ledande Color Star är ju en väldigt bra häst också och kommer säkert att sätta färg på det här loppet. Upp utan på Calary Star kommer norrmannen Tamin Sandy. Helt outstanding förra året med 21 segrar på 22 försök. Har haft det lite trögt i år men är på gång. Där är ryggen på ledaren nummer 5, Demon Brick, Stig och Johansson. Och ser perfekt position i andra par utvändigt som andra häst i andra spår, nummer 8, Turbo Trust. Med också som femma favoriten, nummer 4, Sogin. Makalöst tempo där framme. Kom ihåg att det är segbana. 1-12 första femmorna hade jag. Ja, och man fortsätter att hålla skapligt tempo tycker jag. Här kommer då attacken från Sogin som mycket raskt förbättrar sig. Knäpper av en klocka för första varvet. 1-13. Sogin, helt svensk, upp utan på Tamin Sandy som tar emot honom. Bakom tassar amerikanske Turbo Trust nummer 8. De tre lämnar fältet. Sogin, kriterievinnare, det största loppet för treåringarna här i Sverige förra året. Trycker på utan på Norges bästa fyraåring Tamin Sandy. Och vad kan då Olle Goops häst? Snart är de inne på upploppet. Upploppsklockan har ringt, bara 200 meter återstår. Här kommer de, tre kanonhästar. Tamin Sandy, Sogin, Turbo Trust, Sogin kopplar greppet. Sverige kopplar greppet här över Norge och Amerika kan man säga, för det är Sogin som gör det igen. Enorm prestation av den Sogin som mer och mer verkar bli den klart dominerande hästarna i åtminstone i Sverige. Nu visar han också att han tål att gå i internationell konkurrens. I sulken sitter Bergsåkers och Norrlands champion Åke Svanstedt. Det, Thomas, var imponerande. Ja, det var en härlig uppvisning och jag tyckte han med eftertryck visade att han är vår bästa fyraåring och kanske till och med en av världens bästa fyraåringar. Sen måste jag fråga dig, Thomas, när det blir så här att flera bra hästar galopperar bort sig. Det är sällan ändå man ser att så många bra hästar i den här klassen så att säga galopperar. Det är riktigt, men vi ska veta då att förhållandena är ju inte de allra bästa. Banunderlaget är lite kladdigt. Här får vi då slow motion från en repris från loppet 700 meter från mål när Åke Svanstedt ger sig iväg med Sogin. En enorm långsida ger han då. Ja, och jag tycker Tamin Sandy som då har löpt utan rygg tar ju lätt emot samtidigt som Calor Star ger upp. Normalt sett en stark och bra häst, men i det här sammanhanget var han helt chanslös.
Detta måste väl vara ändå hästar som är på väg in i eliten. Det här kan vara tänkbara elitloppshästar framöver. Absolut. Det är mycket som talar för att de här, när de har kommit så här långt i karriären och visar sån här klass, så brukar det så att säga inte vara dagsländer, utan då lever de utvecklas vidare, och den här Sogin kan bli precis som vad som helst. Sogin kliver undan sista biten, vinner ju hur enkelt som helst, han verkar till och med ha krafter kvar. 8 Turbo Trust, en ny importerad amerikansk häst, blir 2, och norrmannen Tamminsen i nummer 10 faller med flaggan i topp och blir 3. 3 mycket, mycket goda prestationer. Ska bli intressant att se vinnartiden. Jag tror att den kan bli så bra som en 13-tid, kanske till och med bättre än en 13. Den bästa alltså, 4 Sogin. När hästen tjänade förra året nästan 2 miljoner kronor, vann då det värdefullaste loppet för treåringarna, kallas kriteriet, som gav honom 1,3 miljoner kronor. Det var en sensation då. Nu har Sogin inlett sin säsong, han gör sin tredje start, började med att göra bort sig, galopperade i årsdebuten men vann sen, har vunnit 2 mycket lätta segrar och visar ju här att han nu är i toppform. Hans största uppgift är svenskt travderby på Jägersro, där han kan lägga nya 1,3 miljoner till sin prissumma, och fortsätter han sen så är det ju så att när en häst, Thomas, visar sin här klass, då är det ju ofta så att de tar klivet vidare in i eliten. Ja, jag ser ingenting som, han uppträder numera väldigt stabilt och rejält och rör sig lätt. Han är ju inte rent fysiskt så framträdande, men en väldigt harmoniskt byggd häst som rör sig på lätta ben. Vad ska vi säga om förhållandena? Det har regnat och skvätter, Thomas, undan för undan. Fortfarande ingen segertid på honom, men alltså, öppnar man 12-13 ett varv, då må det väl ändå vara goda förhållanden nu inför elitloppsfinalen. Det är klart att förhållandena är ju inte dåliga. Det har slutat regna och barnpersonalen jobbar intensivt med banan här, och det kommer naturligtvis att bli bra förhållanden, men det är klart, samtidigt när vi drar ihop sig till en elitloppsfinal, så med de hästar som finns i fältet, man vet att de har världsrekordtider i kroppen, så vill man naturligtvis att förhållandena ska vara helt perfekta och att det möjligen ska kunna bli ett världsrekord. Och det är klart att det är kanske inte att begära trots allt idag att de ska kunna göra detta. Får vi en bild till från vinnarskiken, ska jag tala om att där nere står nu Leopold Ferrocken, som bland annat har vunnit Solvallas internationella elitlopp med Yorkie till exempel. Han står tillsammans med den svenske tränaren Stig Engberg som är verksam i Paris. Det är grabbarna ni ser i mitten. Där är också en kille i blå jacka. Den grabben var ytterst nära att vinna elitloppet förra året, eftersom han ägde Nordin Hanover, som fick stryk med minsta möjliga marginal utav C-Cab. 3 intressanta herrar. Jag skulle tro att det är en lycklig ägare som här vet att han har en häst som kommer att ta klivet in bland de allra bästa. Då lämnar vi tillbaks till studion, så får vi höra vad grabbarna säger där nerifrån. Ja, då ska ni få höra vad grabbarna säger härifrån. God dag, säger vi. Åke Svanstedt, det är ju en otrolig elitloppshelg för Åke Svanstedt från Bergsåker, som igår alltså vann med Real Togai och Seb Trott, och som nu så sätter han dit den här Sogin, en av de mest lovande 4-åringarna i Sverige. Vi är skyldiga er en skylt för lopp nummer 5, resultatet, och det ser ut så här. Meadow Prophets lopp vann alltså av nummer 4, Bossy's Back, andra nummer 1, Apple Trees Pride, och tredje nummer 7, Keystone Hampton. Vinnarrådet 7,94, platserna 22, 20, 19, och det gick 1,14,7. Och därmed så ser V5-man ut så här. 9, 4, 6, 4. Och då väntar vi på den femte, håller jag på att säga, den femte ordningen har vi precis fått, va? Som alltså Sogin vann. Det ska väl avslutas med en 4. Det är dubbelslag på 4:an. Eller har jag alldeles fel? Precis. Nej, det har jag inte. Det slutar alltså med ett dubbelslag på 4:an. Jag är lite osäker. Jag undrar om vi väntar på Åke Svanstedt, som är på väg ner till loket. Jag kan då berätta, medan vi ändå sitter och väntar på Åke Svanstedt. Det är så att elitloppet är alltså inte bara hästar och en oerhörd massa människor. Igår var det alltså 24 000 människor. Jag har en liten lapp här som säger att soporna igår uppgick till cirka 2 ton. 17 000 varmkorvar, 14 000 kaffe, 28 000 läsk,
10 000 liter starkare. Det kunde man se på vissa, de borde ha druckit mjölk istället. Och igår så spelades det alltså för 77 miljoner kronor. Vi har inte fått någon publiksiffra för idag än. Men den lär väl dyka upp. Jag gissar att det är över 30 000. Jag ska också säga att i fortsättningen så kommer ni naturligtvis, vi väntar nu på Gävleborgs elitkamp. Det stora kallblodsloppet med de bästa hästarna från Sverige, Norge och Finland. Vi ska också få lite reportage om hur det ser ut från på Solhåll här i morse. Och naturligtvis ska vi få spårlottningen och kommentarer inför finalen. Vi ska också visa de två försöken i repris för att lite uppdatera och kanske passa på att hälsa nytillkomna tittare välkomna. Som sagt, de två försöken i Elitloppet kommer om en liten stund. Och därmed så har Loket fått tag på Svanstedt. Det ska bli intressant att höra. Han är säkert jätteglad. Loket? Ja, Åke Svanstedt kommer alldeles strax här, men jag måste säga det. Här är mitt andra Elitlopp i livet. Jag var här 78 och såg Adolphe de Vivier, jag tror han hette, en fransk häst, vinna den gången. Men större upplevelse än Elitloppet i trav, det får man faktiskt längta efter på annat håll. Det är en fantastisk stämning och alla håller på just sin häst. Och upplösningen i Elitloppsfinalen om några timmar eller en timma, den blir någonting alldeles enormt. Alldeles strax, här kommer Åke Svanstedt med Zogin, som alltså vann det här loppet och som har vunnit många lopp på Solvalla. Ska vi se om Åke kan bli av med den hästen och komma hit. Det är ju en sån här fantastisk god häst som Åke får försöka höra sig om. Är det någon som kan hjälpa? Ja, där kommer hästskötare och tar hand om Zogin. Kanske i alla fall. Ja, där borta står de. Jag tror att han ska komma ur där. Åke Svanstedt som nu visar upp förra årets kriterievinnare här på Solvalla. Och igår vann Åke Svanstedt två lopp här på V75 och idag vinner han med Zogin igen. Gratulerar Åke. Ja, tack så mycket. Riktigt stora framgångar just nu för dig. Ja, den här helgen var väldigt framgångsrik. Och det är ju ingen helg vilken som helst du. Nej, det är ju största helgen på året nästan. Om vi tar den här Zogin-segern idag, om du jämför den med när du vann kriteriet förra året och tänker på publik och allting, vad säger du då? Det är nästan lite större vinnare än idag tycker jag. Det är otrolig stämning på publikplatserna. Trots att du inte vinner lika mycket pengar idag så är publiken mycket värd också. Ja, det är bättre vinnare. Zogin är i full form igen? Ja, det är en häst som utvecklas bra. Han tillhör de bästa bland fyraåringarna. Tyckte det såg lite trögt ut här i början på sista kurvan. Han svarade in och då tyckte jag, vet inte riktigt. Ja, och det gick väldigt fort och det fanns en växel kvar under svängen in på upploppet. Du visste vad du hade? Ja. Olle Goh smög med, men han var chanslös. Ja, det var. Har du någon mer uppsittning idag? Jag ska ut med Lasse nu. Vinner du nästa lopp? Nej, det är en svår häst, men han är bra om man går fjärdtryck. Vi får se. Alltså ett kallblodslopp, är det skillnad att köra det? Ja, de är väl inte lika rentravande som varmblodna. Men det är spännande hästar i alla fall. Lycka till, Åke. Tack så mycket. Åke Svanstedt alltså som vann med Zogin och som mycket väl tror jag kan vinna med Lasso, häst nummer ett, i nästa lopp som alltså är kallblodsloppet. Eller vad tror du, Sven? Ja, jag vet inte vad jag ska tro. Jag vet i alla fall en sak och det är att, jo det är klart att det kommer att gå bra där också. Jag vet en sak och det är att vi skyllde er lite skyltar. Det är typiskt skyltprogram. Lite resultat. Och... Ja, men Uno, då kan du göra en insats och läsa lite skyltar här, va? Sista V5, men alltså till nummer 4 Zogin, förra 8 Turbo Trust och 10 Termin Sandy. Vinnaroddset 3:13 och platserna 15, 21, 17. Och vinnartiden, titta, 1, 12 och 7. Är det verkligen tung bana? Ja, man kan fråga sig. Här har vi skylten på dagens V5, nummer 9, nummer 4, 6, 4 och 4. 5 rätt, 227 kronor. Och där var dagens dubbel, kombinationen 4-4. Vinnaroddset 25 och 44. Ja. Då har vi redovisat. Vad bra du läser, Uno. Va? Ja, jag vet. Gammal radioman, så duktig. Ja. Och då kan vi passa på eftersom vi nu väntar på nästa lopp. Och Elitloppsdagen, det är ju... Många tror att den börjar där med första start, ungefär då 13.05, men så är det inte. Elitloppsdagen börjar egentligen på dagen innan. Det är nämligen så att det har blivit en tradition och en sport genom åren att man börjar köra redan på lördagskvällen för att komma åt en attraktiv plats på den så kallade E-läktaren. Så man måste alltså hänga på låset för att få den här tid. Och det fick Gry Forssell erfara när hon var här tidigt i morse. Hej, om ni tänker er tillbaka för 5-6 timmar så kommer ni dit och jag är nu, det vill säga strax efter 6 på morgonen. Jag är duktigt trött, men jag har gett mig fanken på att jag ska komma först till Solvalla så att jag i lugn och ro kan få välja ut favoritplatsen på läktaren.
6 igår kväll. Så efter tävlingen så gick jag hit och la mig. Det är ju 12 timmar sedan. Lite till. Ja, det är bara att ligga och vila och sova och läsa travtidningar och ligga och prata med de andra som kommer. De andra kommer väl 19 ungefär. Man pratar trav och allt möjligt om tävlingen och allting som kommer kring det. Hej Gunther. Ja, hej. Hur länge har du suttit här? Ja, vi kom 10 igår kväll. 10 igår kväll? Ja. Vi var bara ute och käka, så var det bara boka igen. Jag är på att dö när det var så mycket folk. Jag tror inte det var sant. Så jag hade inte räknat med en första plats. Nej. Det är så mycket folk. Var du här förra året? Ja. Jag har varit här sedan 78. Har du legat och sovit i den här kvällen 78? Nej, inte riktigt då. Men jag har varit varje år sedan 78. Du är en av de få tjejerna som jag sett här idag. Vad tror du det beror på? De andra är väl normala att stanna hemma. Kampion! Kampion! Klockan är 7:15 och stämningen är som ni märker redan minst sagt på topp. Det är lite samma känsla som när man går på Luleå Hockeys matcher hemma. Vi får hoppas på att de orkar hålla i sig hela dagen, att de inte blir trötta eller hesa eller så fram till elitloppet. Solvallas elitlopp har naturligtvis också ett lilla elitloppet och det ger verkligen skäl för namnet Lilla elitloppet. Hej Beatrice, gratulerar. Tack. Det är inte första gången? Nej. Du har tävlat en del förut. Är det med samma häst också eller? Ja. Hur många gånger har du vunnit? 5. Det är inte illa. Och du är elitloppets absolut yngsta kusk. Ja. Det är inte illa. Nej. Vad kul. Jag får gratulera och ska så jättemycket lycka till. Tack. Hej. Ja, vunnit elitloppet 5 gånger när man är 9 år. Tycker jag det är svårslaget rekord. Det är mycket av det här med elitloppet, det är ju ritualer. Alltså jag vet till exempel efter ponyloppet som går där på förmiddagen så börjar ju värmningen av hästarna. Och det är också en tradition. Alltså, först ut på banan ska Björn Linder vara, skräcken. Han kommer ut och värmer hästar. Även om han inte har några hästar att värma så lånar han ihop en. Och ingen annan får värma innan han kommit ut. Kommer någon ut för honom så tittar inte publiken på dem och de applåderar inte och säger ingenting. Han måste först ut och då är det jubel. Sen när alla andra kommer värma så får de kraftiga applåder. Så är det va? Så fungerar det, ja, och nådde den kusk som inte skulle kunna ge respons till publiken. Tar de inte emot applåderna på rätt sätt så buas de ut. Det är inget att snacka om. Jag såg Paul Viel, den franska kusken. Han är ju alltså en rätt blygsam man från Normandie. Och han var nästan generad. Han satt och tittade inåt fontänen hela tiden när han värmde Abou Follot. Vi ska säga så här, att utan att avslöja för mycket va, så har det väl gått bra för Kopiard. Och vi ska upp till, vad ska vi kalla det, kändisrummet eller glada rummet där jag tror att Johan Heidenberg står med både mikrofon och kamera. Hoppas jag. Jag lovar att alla hästägare har en dröm. Det är att någon gång få ett eget bord här på kongressen sista söndagen i maj. Och här har vi ett gäng som har fått ett eget bord och inte helt oväntat så sitter gänget kring Kopiard här. Och Conny, ja det är väl dumt att fråga hur du känner det. Ja, det är nervöst, det måste jag säga. Jag har ju varit med på många viktiga ishockeymatcher i min karriär. Men då är man så målinriktad på att göra sitt jobb. Så då hinner man inte att tänka på nervös. Här är man bara nervös. Du kan inte göra någonting själv? Nej, inte någonting. Utan det sköter Kopiard och Erik Berglöf på ett alldeles ypperligt sätt. Och om vi ska ta och gå vidare här då, och runt och titta fram lite grann här så... Ska vi kan ta oss runt bland borden här. Ska vi fråga dig här. Vem tror du vinner elitloppet då? Har du någon aning? Nej. Ingen aning alls? Nej. Nej, ska vi gå bort här. För det är nämligen så att längre bort här ifall vi hinner springa iväg bland alla bord här så sitter ett annat gäng. Gänget bakom bolets Igor. God dag på er. Ni grät floder här för ett tag sedan. Varför det? Ja, vi grät floder här tack vare Bonus Igor.
Kanske du skulle presentera och säga vad du heter och vad du med Bole Sigurd att göra? Jag heter Hans Elveteg och jag äger Bole Sigurd tillsammans med Bengt-Åke Angel. Du har något överraskat kanske över den andra platsen? Ja, vi hade väl, kunde väl inte tänka oss att han skulle gå som han gjorde, nej. Vi hade väl siktat på en kanske tredje, fjärde plats. Då hade vi varit nöjda, vi hade kommit till finalen. Det var vårt mål. Förra veckan talade jag med Bengt-Åke och då sa han att nej, det blir inget elitlopp i år. Det har vi ingen lust med, det finns nästa år också. Ja, vi hade sagt det att vi skulle inte gå ut i elitloppet och vi hade diskuterat fram och tillbaka. Men det är... han har gjort så många bra löp nu på slutet, va? Och därför så blev det på det här sättet och beslutet är Bengt-Åkes helt och hållet. Så det är han som har beslutat det här, va? Det är jättebra, det kan inte bättre bli. Och vad det hela handlar om, att det är en dröm det här? Ja, det är klart att det är. Jag har ju haft hästar i 30 år, men jag är ju första gången jag är här. Hur många har du nu? Nu har jag, vad har vi, 24? 24 har vi, ja. Då förstår jag att du grät när hästen sprang in några kronor då? Ja, det tackar vi alltid för, det behövs. Som sagt, men det är ju inte pengarna i det här läget som spelar någon roll, va? Det är ju dumt att säga att inte pengar spelar roll, va? Men idag är det ju inte det det handlar om. Idag är det att vara med i elitloppet. Idag är det att vara här, va? Bland de stora. Det är det som är så underbart. Okej, hur går det? Ja, jag ska väl inte vara lika hård som Kjellpe och säga att vi vinner, för det tror jag inte. Men kan vi komma på plats så är jag jättenöjd. Och att vi är med i finalen, det är det viktigaste av allt för oss. Åtminstone för mig, va? Jag är jätteglad. Och jag är jätteglad över Bengt-Åke och vad han håller på med träningen och allting. Va? Det är super. Okej, och då går vi över till studion och ser vad Sven och kompani har för sig. Och ser adjö härifrån så länge. Hej då. Ja, vi säger det att det är en del som lyckas krånglas upp på restaurangen. Det ser väldigt trevligt ut med god mat och vackra vita dukar. Men vi har det inte så dumt här nere i studion heller. Ja, som sagt, den listiga tittaren drar ju slutsats att också Bolets Iger har gått till final. Vi ska få finalfältet lite senare och reprisen på de båda försöken. Men apropå Bolets Iger, grabbar, han gick bra i försöken. Ja, det måste man väl säga. Jag tyckte att han överträffade sig själv. Jag har sett han göra många bra lopp, men det här var hans bästa. Mm. Han fick ju också en underbar resa av Lennart Forsgren, så att det är mycket som passar in där. De flesta hästar som springer framför Lennart Forsgren, de får en rätt så bra resa, är det inte så? Ja. Jo, de får det på något vis. Jag vet inte, Lennart har någonting som så många andra inte har. Hästarna på något vis, Sven, de glömmer bort att bli trötta. Ja, plus att även om man har spår 11 och 12 så krånglar han sig fram och sitter i andra ytor nästan alltid. Han är enorm kvick och fattar när det är luckor. En av våra bästa kuskar helt enkelt. Han är en av världens bästa. Ja. Jo, men det är ju självklart. Men eftersom vi är så bra i trav så ger detta sig automatiskt, jag brukar säga. Vad var det jag skulle säga? Jo, jag Bengt-Åke Angel som vi såg i en intervju tidigare då, som Loket gjorde. Han, jag vet inte vilket som var mest, om det var tårar eller regn som flödade över hans kala gässa, men han var oerhört glad. Jag pratade lite med honom tidigare och då sa han det att får man en inbjudan till elitloppet, och de, som sagt, de var ju alltså emot att gå ut i elitloppet hårt med två hit och så vidare, men sa han, det är en sån ära, det är så roligt att vara här, det är så roligt för att vara med, så därför gick med, och det gick ju bra, kan man säga. Ja, att få vara med i ett elitlopp, ha häst som startar bland de här 16 som får vara med i kvalen, va? Det är, redan det är ju en fantastisk upplevelse, och denna miljö och denna publik och denna värme som möter hästarna när de kommer ut på banan. Det är ju märkvärdigt, och jag menar, man ser de här utländska kuskarna som kommer hit, de vill ju tillbaka till detta lopp, alltså gång på gång, år efter år. Man skapar Solvalla, skapar alltså, och det är ju berömt, alltså det är lite som Stockholm Open i tennis var, att man skapade sådana enormt fina kringarrangemang för ägare, för tränare och för stallfolk, och så att man liksom verkligen älskar att komma tillbaka till Stockholm, för att det är inte bara loppet, utan det är också så mycket runt omkring. Nu någonting lite kraftigare, Gävleborgs elitkamp, som också är en tradition i elitloppshelgen, att de allra bästa kallbloden i Norden ska göra upp om gå ut i ett 1600 meters lopp. Ja, det är ju så. Det brukar ofta vara norskt i det här, och det brukar vara en speciell segerdefilering. Ja. Ja. Med en norsk kusk som rider hem. Jag vet inte om vi kommer att få se det idag, vi är inte ens säkert på det vid norsk seger, men...
Finnarna hade ju bra kallblod förr. De har tappat lite här nu. Men de vill väl komma tillbaka. Den här Ponseri som ska starta här, som har nummer 3 och körs av Ansi Ninninen heter han, är ju tydligen någonting extra. Mm. Men jag tycker att kallbloden är på väg lite granna i ett generationsskifte. Svinten är på väg ut och Lappnils har försvunnit. Och Atomvinter som har varit så bra är inte riktigt i samma form som han har varit. Så att det, och Werner är inte med här. Nu kommer det nya gänget och jag lämnar med glädje över till våra eminenta kommentatorer. Hans Galinskog och Thomas Nilsson. Tack så hjärtligt. I bild har vi alltså den finske fantomen Ponseri. De finska kallbloden är ju kända för våra hårda, sega hästar. Det var de som drog kanonerna under vinterkriget. Ofta fuxar, Thomas. Sega, uthålliga fuxar och mycket, mycket bra travare. Ja, det är ju så här att den här finska kallblodsrasen har ju funnits under lång tid och levt ett eget isolerat liv i Finland. Varit bättre än de svenska och norska hästarna under lång tid, men det där har jämnats ut på slutet och de norska och svenska hästarna har kunnat ge dem en riktig match och det här ska bli intressant. Det här är ju den för dagen allra bästa finska kallblodet. Vi får säkert anledning att återkomma till Ponseri. Här har ni startlistan i dagens sjunde lopp för Gävleborgs elitkamp. Nummer 1 har svenske Lasso med Åke Svanstedt. Det är Sveriges idag förmodligen bästa kallbord. Nummer 2 kommer från Norge, Åslands Kvick med Edvard Kristiansen. Nummer 3 då Ponseri med Ansi Ninninen. Nummer 4 Lovin med Stig Lindmark från Skellefteå. Nummer 5 en ny finländare, KK Kössi med Heikki Torvinen. Nummer 6 från Norge, Trons Trollmin med Espen Schem. Nummer 7 Raino, finländsk gäst Raineri Poikonen. Nummer 8 Tärning från Sverige, Alf Jonsson. Och slutligen nummer 9 Buås Stjärna med svenske toppkusken Torbjörn Jansson. De här 9 kallbloden ska göra upp om ett första pris på 150 000 kronor. De tävlar över elitloppsdistansen 1609 meter och starten kommer att ske med startbil. Kallbloden kom in på Jägersro, på Solvalla 1986 när Almsvarten stod på topp. Den fantastiska norske hästen som sopade ren 3 år i rad. Vann de 2 första gångerna med Ulf Thoresen i Sulken och 3 gången med Tore Larsen. Sen har det varit Svinten Sverige, Atomvinter 2 gånger och nu senast förra året Atomvinter med Arve Blihovd. Han red ju tillbaks på hästen varje år under norrmännens vilda jul. Ja, det var en fantastisk show vid varje tillfälle och väldigt uppskattat. Werner vann Jim Frick 1992 och Svinter 1989. 2 gånger har det varit svenskt i det loppet, alltså alla övriga gånger norskt. Och nu är det alltså dags för finländarna. Det är stora förväntningar nere på publikplatserna. De finländska flaggorna vajar och det ska då ske genom den här Ponseri. Vi har Ponseri faktiskt för första gången utanför Finlands gränser. Han har varit stor kung i det som man i Finland betraktar som sin stora högtid för året, kungatravet. Han vann där för 2 år sedan, åkte dit i år även om han har varit helt outstanding bland kallboden där. Ansi Ninninen, kusken, en typisk kallbodskusk och en mindre tränare från centrala Finland. Näst bästa av de finländska hästarna ska väl KK Kössi vara med Heikki Torvinen och den tredje av finnarna Raino betraktas som en häst med minst chans. Men Ponseri är ju hästen som alla förhoppningar knyts kring. Vem är bästa svenskarna då, Thomas? Ja, det är ju nummer 1 Lasso som är på väg att kliva in i den översta eliten och han får ju alltså representera Sverige så gott som ensam här kan man säga, därför att Vi saknar ju, som nämndes innan, de allra bästa svenska kallboden. Och Lasso är väl den som är på väg att ta över, så att säga, kungakronan efter dem. Det svenska laget kompletteras av nummer 4 Lovin och nummer 8 Tärning. Bäst av norrmännen tror jag är norskan, 7-åriga Buås Stjärna, som då har svenskt i sulken Torbjörn Jansson. Hästarna då på väg upp i ordnad form bakom startbilen. Kommer att vända upp bakom bilen där, upprepar att distansen är drygt 1,5 varv. Tittar vi på oddsindikatorn som står just nu, nummer 3 Ponseri 1,70, 17 kronor tillbaka per satsa 10. Han är alltså tung favorit
den finländske kallblodsfantomen. Nummer ett, Lasso, står i knappt 7 gånger. Nummer två, Åslands Kvick, är faktiskt mycket betrodd. Norske nioårig hingsten står i 5,40. Nummer fyra, Lovin, en frisk 65-åtsare. Nummer fem, Koko Kösse, den andra finländaren, en 13-åtsare. Och sen är det också bland de övriga betrodda såklart Bu och Stjärna, en dryg 6-åtsare. Har du kört kallblod någon gång, Thomas? Jag har kört kallblod vid enstaka tillfällen i kuskmatch och annat, men jag har aldrig haft någon i träning. Du säger att tiderna här är ju helt annorlunda såklart. Rekordet, förloppet, är på 1.21,6. Aldrig tidigare någon häst travat fortare än 1.21,5 i Sverige. Ponsre har vunnit på 1.20,4 och det är faktiskt rekord. Tyvärr mycket galopper här från start. Medan nummer tre, Ponsre, dyker till ledningen för nummer ett, Lasso. Ponsre som såg väldigt fin ut. Vad startsnabb han var, Thomas. Ja, fantastiskt. Han bara flög förbi Lasso. Jag tycker det är roligt att Lasso har kommit så fint iväg också. För han kan ju vara lite osäker, men så här långt så ser det stabilt ut. Tre Ponsre i ledningen med Lasso närmast. Så är det i ryggen på ledaren, röd kust, i Alf Jons som är nummer åtta, Tärning. Hästarna på väg upp mot första 500 meterna och det inte gått speciellt fort, rycker om min klocka där och konstaterar, ja, 1.23. Där kom galoppen på Lasso. Ja. Aj, aj, aj. Synd på Lasso som återföljt gamla synder, drar med sig nummer två, Åslands Kvick, som tog sig en sympatigalopp. Tappade mindre än Lasso, men tog det ändå att få svårt att reparera det här. Ponsre ser det bra ut för favoriten, den finländske kungen, som leder med nummer åtta, Tärning, i ryggen, fram utan rygg. Nummer nio, Bu och Stjärna med Torbjörn Jansson. Där bakom invändigt också nummer fyra, Lovin, ny galopp för två, Åslands Kvick, som är borta. Han ser ju fantastiskt fin ut, Ponsre, i ledningen. Och med tanke på att de värsta opponenterna hoppar bort sig, så har man ju svårt att tänka sig att de ska kunna ge någon riktig match. Han behöver inte gå något nytt världsrekord, Ponsre, för att vinna det här. Han har öppnat första varvet på 1.24. Han har då närmast den näst bästa finländaren, nummer 5, KK Kössi, som nu är framme som tredje häst. Lasso är tillbaka och går bra efter sin galopp, men har fortfarande på längder fram. Mitt i sista kurvan, Ponsre är fortfarande hårt på bettet, ser kanonfin ut. Utvändigt 9, Bu och Stjärna, så är det KK Kössi nummer 5 som försöker ett angrepp. Ännu längre ut försöker då också svenske Lasso. Upploppsklockan har ringt i Gävleborgs elitkamp. Här kommer kallblodsfantomerna. Ponsre eldar undan där framme och har skaffat sig en längd före Bu och Stjärna. Det de får handla om, en ensam på banan, tycker jag nu, under ett våldsamt finländskt jubel. Så tar han de sista stegen in mot mål. Kommer och grejer den första finska segern här i Gävleborgs elitkamp. Vi gratulerar Ponsre, 12-årig, härlig finländsk fux. Gissa om du kommer att jublas under den segerdefileringen. Det var en fin häst, Thomas. Ja, det var väldigt trevligt att se honom och hoppas att han kommer tillbaka till nästa år. Kul för Anssi Ninninen också. Vilken känsla det måste vara för den här killen som jag tror kommer från den finländska urskogen och inte är van vid den här typen av mängder av människor. Även om kungstravet i Finland, Thomas, tydligen drar välja mängder människor också. Ja, det är ju väldigt populärt och drar som sagt mycket folk. Men det här är ju hans första internationella framträdande och det är klart att det finns ju ingenting att jämföra med. Det här är nog den största travfesten som finns i världen. Här har vi en repris från det hela. Vi har Ponsre där framme. Han drar snart tussarna ur öronen på hästen. De körs på ungefär samma häst. Vi har sett de här hästarna, Thomas, som elithästarna. Ja, de här tränas och sälas ut på samma sätt. Norska Börsstjärna gör ju också ett väldigt bra lopp som får löpa utan rygg. Och utan att egentligen ha någon chans så ger hon ju inte upp, utan håller tempot väldigt bra. Och de övriga kan ju inte slå henne bakifrån för trots bättre löpningar. Vad synd att Lasso galopperade det varvet från mål. Det var roligt att se vad han kunde göra. Han fullföljde också väldigt fint. Men Ponsre är helt ensam in mot mål. Anssi Ninninen kan göra segersgesten i god tid innan. Det är norskt på andra plats innan Bu och Stjärna. Finst på tredje platsen. Och så grejer då Lasso i alla fall en fjärde plats. Ja, det var roligt att det här är första gången som en finsk häst fick vinna det här loppet. Och det känns rätt. Det här är ju egentligen en officiell landskamp mellan Sverige, Finland och Norge bland kallblodet. Det är också en utmärkt reklam för det så kallade turtravet, som är ett sammanhangsmagnum av Hudiksvall, Hagmyren
Bollnäs och Gävle som varje år arrangeras i slutet på juli och i början på augusti. Där det också är mycket kallbord och mycket folk och härlig stämning. De är glada, Thomas. Ja, med all rätt. Det här har ju varit en väldigt kraftig norsk dominans genom åren, även om svenskarna vid något tillfälle har kunnat sticka upp. Och nu stiger finnarna in i bilden med den här härliga hästen och det borde ha gått för framtiden. Två finländska segrar så här långt i denna elitloppsdag på Solvalla. Nu har de vässat Houston Lauko till elitloppet. Det är alldeles strax snart klart för elitloppshästarna att ta banan i besittning. Vad tycker grabbarna i studion om det här, tror jag? Det skulle vara intressant att veta. Men Ponseri, enormt fin häst. Det är inte någon orolig sak, utan de är precis som man kan sätta dem i köket hemma. Ja, han är ju 12 år och har varit med. Det är hans 152 start i livet och han har ju klart skaffat sig väldigt mycket rutin och är van vid den uppståndelse som blir både före och efter lopp. Det var intressant att veta också varför den här killen inte har stuckit utanför Finlands gränser tidigare med Ponseri. Men hästen har tjänat hittills 2,5 miljoner svenska kronor, men har ju mycket pengar att hämta eftersom han här visar att mer eller mindre överlägset. Vi har Leif Loket Olsson på plats någonstans där nere. Möjligtvis har de fått fatt i linjen. Ja, Sininen, du tar fel varv när du har vunnit, så ska man gå andra hållet, förstår du? Så att det är lite värre än kierroksen, kun meli voittaja sitteli, että sen takia se joutui juoksemaan. Tämä oli tärkeä hakea hoitaja ja omistaja mukaan. Aha, så det var viktigare att han fick med sig skötaren och ägaren. Gratulerar, fantastiskt fin häst och bra kusk. Onneksi olkoon, tosi hyvä hevonen ja hyvä kuski. Kiitos paljon. Han har ju världsrekordet, men idag gick det inte riktigt lika fort, va? Hevosella on maailmanennätys, mutta tänään ei ajettu yhtä lujaa. No, Ponseri on sellainen, että se menee keulasta yleensä sen, mikä toinen vaatii rinnalla vauhtia. Ja tämän päivän vauhti oli tällainen, että tilanne oli koko ajan meidän hallinnassa kyllä. Ponseri är sån att han håller det tempo till ledningen som den häst som ligger utvändigt. Och idag var det ingen som tryckte på, så det var, därför blev det inte någon bättre tid än det blev idag. Hur är det hemma? Anser du varmblodiga hästar också eller bara kallblod? Ajatko lämmiverisiä hevosia kanssa vai pelkästään kylmäverisiä? No kyllä molempia, että puolet ja puolet on hevosia, 20 hevosta valmennuksessa ja toinen puoli lämmiverisiä. Han har både åkarna 20 hästar i träning, 10 kallblod och 10 varmblod. Gratulerar. Kiitos. Det var Kai Widell som hjälpte till med översättningen här. Nu ska de in i vinnarcirkeln och motta hyllningar från publiken. Ni kanske hör dem i bakgrunden. Nu efter den här prisutdelningen så förväntar vi oss stora saker, för då är det faktiskt elitloppsfinal. Ja. Som sagt, finskt i Gävleborgs elitkamp. Det börjar fördelas riktigt brodligt här mellan Finland, Sverige, Norge och USA, segrarna. Och ja, vi slänger väl in en skylt när vi ändå håller på. Där var den, Gävleborgs elitkamp. Vanns av nummer 3 Ponseri före 9 Buås stjärna. Och nummer 5 KK Kösse. Oddset är 76, platserna 13, 16, 17 och vinnartiden 1:23.03. Men som sagt, nu drar det ihop sig till elitloppet och vi ska väl ta och rekapitulera lite vad som hände tidigare i eftermiddag när försöken gick i tyvärr i hällande regn. Och ja, Håkan och Uno, då kan ni väl ta, om vi tar och börjar med försök 1 eftersom vi är logiska. Ska vi se om vi kan få upp det, så kan vi ta en liten repris på detta och se hur, vilka som kvalificerades och varför. Här hade ju alla väntat sig att det skulle bli en jättefight mellan 4 Pine Chip och 8 Ina Scott. Ja, och Ina Scott hade ju haft otur i spårlottning och dragit ett 8:e spår längst ut. Och det var ju inget bra utgångsläge för Kjellby, och frågan var, vad skulle han göra? Skulle han satsa från början? Och sen var ju frågan, Pine Chip, var han fågel eller fisk? Vi skulle få svaret. Det verkar ju här i upptakten som om Kjellby kör till precis lagom. Han kommer ner så småningom, han backar ner här lite grann och kommer ganska bra till i loppet. Ja, han får Uno ändå en vid första kurva och Pine Chip ligger i andra par utvändigt. Jag vet att Chris Boring hade fått en enda order, du får inte bli inlåst. Det var han ett ögonblick här med Ina Scott på utsidan. Men Ina tuffade ju på, det var Extrem och Tommy Hané och det var toss out från Tyskland med Heinz Wevering. Det var en riktigt bra häst förra året, toss out. Han var faktiskt 4 i Hambletonian. Han tog över ledningen när det var varvet kvar. Och här var Ina Scott framme som andra häst och Pine Chip skuggade henne i ryggen. Så satt vi och väntade på Abo Volo
som gick ut i spåren och attackerade. Paul Wjeller på vägen, är 800 meter kvar. Men då lyfte Chris Boring ut amerikanen Pine Chip. Och sen fick vi se vad han gick för på bort till långsidan. För han tog sig mycket snabbt fram på utsidan. Det här är en uppvisning i försök. Det här är en riktig uppvisning av en riktigt stor häst. Ja, det är, jag har sett den här hästen förut. Jag såg honom i Beacon Course och Hambletonian förra året. Och jag förvarnade dig, Juno, för en vecka sedan. Jag sa att det var ett monster. Det kanske man inte säger om hästar. Men jag misstänker att de andra kände det så när han kom. Och när Chris Boring la i överväxeln i sista kurvan så var det bara en häst på plan. Och han hette Pine Chip. Och det här är någonting som Copiad alltså ska få att bita i. Och titta på Ina Scott som nu är sist i fältet. Och det är självklart att det måste vara någonting med henne. Hon kan inte vara alldeles fräsch. Nej, det kan hon inte vara. Hon ger upp helt. Det var en besviken Kjellpi Dahlström efteråt naturligtvis. Hon var väl på något vis sjuk just den här dagen. Och just när det var elitloppsdags, det var synd. Men Pine Chip, han var frisk han. Det är faktiskt inte ofta man blir så där väldigt tyst, inte jag i alla fall. Men när jag såg Pine Chip när han gick på båten långsidan, jag tänkte jag oj, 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 oj. Du förstår, Sven, jag fick se den här hästen första gången i onsdags. Och jag såg att detta var en racer. Det var bland så här underbar upplevelse att få se den gå långsamt ute på banan. Och jag har ju sagt till Lillis att vi har ju till och med slagit vad om en hundring om Copiad eller den här ska vinna, va. Och jag har ju sagt Copiad, men när jag fick se den då börjar jag dra öronen. Jag börjar dra öronen åt mig och tänka det. Copiad får vara något otroligt bra för att slå den här. Eller vad säger du, Lillis? Ja, det är klart att han måste vara det. Jag har ju stuckit ut en av mina haker och sagt att Pine Chip vinner elitloppet, men sen har jag gått och tänkt, vad sa jag egentligen? För sen såg jag Copiad på video från Finland och sen var jag naturligtvis i Oslo och såg honom och han var. Ja, det är... Men ni säger också, man måste vara otroligt bra för att vinna elitloppet. Det spelar liksom ingen roll, det måste man ju vara ändå. Va? Den här som vinner elitloppet måste vara otroligt bra. För man, här är det ju, här är inga blåbär, här är det bara kanoner. Och när, alltså, här är ju bra hästar som blir avhängda. Som ja. Skulle bolla med de flesta andra hästar i världsliten. Det är utklass här. Alltså, ja. Det är ju fantastiskt att se. Men låt oss då titta på... Det som är i alla fall det svenska hoppet. Nu när Ina Scott försvann, vi ska också säga att det fanns ett... Vi pratade med Kjellpi Dahlström strax efter loppet och han var mycket bedrövad och han förstod inte riktigt. Han sa att på bort- och långsidan när jag skulle köra så tog hon bara kortare och kortare steg. Här är i alla fall försök nummer två. Och här har vi då Copiad i bild. Förutsättningarna för honom, Copiad och Erik Berglund, var ett sjätte startspår. Fjolårsvinnaren Sikov nummer 8 var ju struken tidigt i veckan och... Ja, vad var förutsättningarna här, Uno, då? Vem skulle ta spetsen? Att Copiad skulle inleda långsamt, det trodde vi väl. Ja, han måste ju köra på säkerhet med den Erik Berglöf. Jag trodde för min del att Lemoyne Square nummer 5 skulle ta spetsen. Men så blev det inte. Nej, när de drog iväg. Ja, Lemoyne Square var ju med och provade med Jim Frick. Vi vet ju att Chan Rags är en snabb häst. Och sen kanadensaren Earl med Chris Christopher Jr., den unge killen. Han tog ledningen i VM och... tryckte sönder Prince Mystic förra året och nu ger han sig på en ny norrman. Han kastar sig över Chan Rags när de gick ur första kullen. Ja, Norat Bräcken försvarar spetsen en bit här, men det hjälper ju inte utan han pressar ju på och det här är ju en öppning som kostar skjortan för den här Earl. Ja, vi har Copiad näst sist här och det var ju rätt taktik av Erik Berglund. För kanadensan körde 7,5 första 500 meter. Aldrig sett något liknande på den här banan. Nu kommer han, Copiad. Här kommer Copiad. Erik Berglund lyfte ut när det var 800 meter kvar. Och fjolårsvärldsmästaren Giant Force försökte hänga på. Det är Bahama med den blå och gula kusken Dubois. Men här, redan här är ju Earl slagen och Copiad kliver fram. Berglund har inte ryckt tussarna, det gör han där. Och titta nu, här blir det alltså lite grann en upprepning av det förra loppet. Vi kommer att rimligen få se en tvåhästars duell utav alldeles unik art när så småningom finalen kommer. Ja, det är ju bäddat för det. Vi ser här Copiad nere i sista kurvan. Erik Berglund vänder sig om och
Redan här nere står det väl klart att Copiad är kanske på väg mot segern i den andra avdelningen. Det kändes i varje fall så. Det är många som försöker. En av dem är Bolets Igor och Lennart Forsgren som kommer längst ut. Den här lille tappre krigaren. Chan Reggs gör ett bra lopp för att han var ju utsatt i princip för, ska vi nästan säga, mordförsök första 500 meterna. Copiad, titta på honom då. Ja. Han är ju lika bra ja, som ja. Timeshare. Men titta vad Bolets Igor går. Gör ett jättefint lopp här och är tvåa. Chan Reggs trea och Bahama fyra. Ja, det här var ju också en uppvisning. Ja, ja. När man har sett... När man har sett det här, är det inte så att vi kan se fram emot en riktig duell mellan kanske världens två just nu bästa hästar? Mm. Pineship, Copiad. Jo, det är sannolikt så. Över den här distansen. Vi behöver inte spekulera så länge, snart får vi svar. Ja, ja. De hästar som alltså då är till final från försöket. Pineship, Houston Lauco, Abo Volo och Toss. Out. Vi ska också tala om att Pine Chip vann på 11 och 8. Och från det andra försöket, Copiad, Bullets Igor, Chan Rags och Bahama. Så vi har folk från Norge och Finland, Sverige och USA och Frankrike. Så det är mycket internationellt elitlopp. Och Copiad vann på 12 och 3. Så att, det är två lite... okörda hästar, för Copiad var ju inte körd i botten, långt ifrån. Du har koll på det här. Ja, nej, och Pine Chip var inte körd i botten. Långt ifrån. Det intressanta är ju att ingen av dem tog spetsen i sina försök. Så därför ska det bli intressant att se vad de valde för spår. Här kommer alltså spårlottningen som Loket har bevakat. Då är det alltså spännande här, för nu är det lottningen på gång till Elitloppets final. Och det går till på det viset att de två ettorna väljer först spår och sen de två tvåorna, sen de två treorna och sen de två fyrorna. Så det här kommer att bli riktigt, riktigt spännande. Här står alltså de åtta kuskarna. Någon har skickat sin tränare istället. Och nu gäller det alltså, för spåren kan ju vara oerhört viktiga för hur det ska gå i ett sånt här elitlopp. Vi har i alla fall två svenskar med som ni ser. Det är Erik Berglöf och det är Lennart Forsgren som körde Copiad och Bolets Igor. I övrigt är det väldigt representerat från hela travvärlden. Nu är det alltså då tränaren Mr. Sylvester för Pine Chip som ska ta en lottsedel. Och sen är det Erik Berglöf som ska ta en där. Och det kommer alltså att stå en etta eller en tvåa på dem. Och det betyder att den som får ettan får välja spår först. Pine Chip får välja spår först. Han väljer spår 4, Mr. Sylvester, för Pine Chip. Spår 4. Och Erik Berglöf väljer då för Copiad spår 3. Spår 3 till Erik. Och då har vi de två tvåorna. Och det är Houston Lauco, Jorma Kontio, och det är Bolets Igor, Lennart Forsgren. Nu ska vi se vilken lapp som kommer upp som därmed får välja spår först utav de här två. Det är Houston Lauco. Spår 1 tar Jorma Kontio för Houston Lauco. Och då skulle vi inte förvåna om denna forskning väljer spår 2 för Bolets Igor. Spår 2, Bolets Igor. Det är ett sånt där spår som är ett önskespår för de flesta. Då kommer alltså Abo Volo, Paul Viel och Chan Rags. Noralf Bräcken var det väl som var trea i det andra försöket här. Nu ska vi se vad det står på den här lotten. Det står Chan Rags, norske Chan Rags, och Noralf Bräcken väljer spår 5 för Chan Rags. Och så har vi då Paul Viel, Abo Volo får spår 6. Spår 6. Och vi har också då spår 7 och spår 8 kvar. Det är då Toss Out med Heinz Wevering. Och det är då fyran Bahama i den. Så det blev Toss Out, Heinz Wevering, spår 7. Och Bahama med Jean-Pierre Dubois blir då kvar spår nummer 8. Och det där ser vi att det står Bahama. Och då är det alltså klart hur det kommer att se ut. Där ser ni alla hästarnas. Houston Lauco, Bolets Igor, Copiad, Pine Chip, Chan Rags, Abo Volo, Toss Out, Bahama. Tippa det, den som kan. Copiad eller Pine Chip, eller ska det bli någon annan som lägger sig i det? Det återstår att se. Ja, här står en nöjd Erik Berglund, framförallt med lottningen. För trots Erik att du inte fick välja först spår så kommer du spåret innanför Pine Chip. Det var väl bra? Det var överraskande. Han vann lotten och valde spår 4. Jag var ganska säker på att han skulle välja spår 2 för att ha med på utsidan. Nu har jag ju
eventuellt en chans att kunna svara öppen ifrån start. Och skulle jag klara av det, då tror jag mycket jag vunnit. De här hästarna är ganska lika från start. De är inte sådär fruktansvärt startsnabba, va? Utan man tar dem lite isigt. Men din är minst lika startsnabb som hans. Jag tror att det är något liknande. Och sen han måste ju trots allt ta en längd på mig för att komma förbi. Va? Och det gör ju att jag har en viss fördel. Men jag var väldigt imponerad av Pineship. Och jag är inte ens säker på att jag slår honom. Jag får ledningen och han på utsidan. Men skulle det bli tvärs emot han fick ledningen och jag skulle ligga på utsidan, då tror jag är chanslös. Men det var en fantastisk utveckling Erik som Copiard har haft. Därför jag tyckte förra året den här tiden så visste man inte om man skulle galoppera eller inte och möta Pineship till exempel. Det var ju omöjligt att tänka då. Ja, det har gått väldigt fort framåt med honom. Han har blivit klokare för varje lopp han har gjort. Och ja, han börjar bli en komplett häst nu och det är inga stora problem med längre. Två lopp samma dag? Han har gjort det ett par gånger förut på ett väldigt bra sätt så det oroar mig ingenting. Då önskar vi all lycka i finalen också. Går du ta igen den en stund nu? Jag ska göra det för jag behöver det. Här nu stiger temperaturen måste jag erkänna. Och finalfältet defilerar nu på banan så över till Hanske och Thomas. Just nu sker alltså defileringen på banan. De åtta elitloppsaktörerna har tagit banan i besittning och som Sven sa, nu stiger temperaturen. Ska vi säga det att det inte bara är ära och evig berömmelse utan det är också 1 000 000 kronor till vinnaren. Om dessutom den häst vinner slutsegern som har vunnit sitt försök, det vill säga Pineship och Copial, så utgår 150 000 kronor extra. Det är alltså 1,3 miljoner att vinna för det här. Och vi kan väl ta dem från början, Thomas. Nummer 1, Houston Lauko, 6-årig finländare som under hela sin karriär har tillhört toppen i sitt hemland och nu är etablerad i eliten. Körs av Jorma Kontio som är faktiskt den näst vinstrikaste av elitloppskuskarna. Han har vunnit 4255 segrar. En kille som kör hästar över hela världen. Med nummer 2 har vi Bullets Igor. Helsvensk produkt, helyllekille som också har tillhört eliten i sitt hemland Sverige under sin karriär och nu har tagit klivet in i eliten. Han är alltså 5 år gammal, har rekordet 1.13,0, har tjänat drygt 2,7 miljoner kronor och som ni ser vinner han nästan varannan start. Den här killen är en av de absolut värsta att köra lopp i det här landet och därmed i hela världen. Det är Lennart Forsgren. Han har ändå bara vunnit 1372 segrar och är på det femte mest meriterad i finalfältet av kuskarna. Och så då Copiad som fick ett tredje spår. 5 år gammal, var inte med och slogs mot de bästa i svensk travderby men vann i ett fantastiskt lopp i Kalmar, British Crown för 4-åringar förra året och är naturligtvis nu etablerad i världseliten. En fantastisk travare. Värmlänning Erik Berglöf är ambassadör för sitt landskap Värmland. Har inte vunnit 1000 segrar. Ännu 41-årig Berglöf men är ju i raketfart på väg att ta klivet in i den exklusiva 1000-klubben. Nummer 3, Copiad och Erik Berglöf. Och så då nummer 4, Pineship. En av topparna i USA som 3-åring förra året. Det enda stora loppet som han inte vann egentligen det var Hambletonian där han fick stryk av American Winner. Pineship som alltså tränas av Chuck Sylvester och körs av Chris Boring. Han har rekordet 1.10,0 den här hästen och Boring är ingen duvunge. 52 år gammal har han vunnit 3800 segrar. En utomordentligt framgångsrik rutinerad kille som utstrålar ett lugn som jag är imponerad över. Chris Boring som kör favoriten får vi säga Pineship. Fran Arge då, nummer 5, Shanrax som är 7 år gammal har på senare tid definitivt etablerat sig som Norges bästa häst. Han har rekordet 1.12,9 och tjänat nästan 4 miljoner. Och titta ska ni se, den är Noralf Brecken, 36-åringen, har 85 segrar och är naturligtvis minst meriterad av elitloppskuskarna med sina 85 vunna lopp. Shanrax nummer 5. Med nummer 6 från Frankrike, en av Frankrikes 2 hästar i loppen. Nummer 6, Abo Volo, som kommer från inte den hästen för det där är Bahama med Jean-Pierre Dubois. Men låt oss fortsätta prata om Abo Volo som är en härlig häst som kommer hit med Paul Viel i sulken. Paul Viel som tidigare har kört till elitloppet en gång med Ultra Ducal. Han är meriterad såklart som etablerad toppkusk i sitt hemland. Han har över 400 segrar. Det låter inte mycket men Paul Viel kör bara familjens egna hästar. Naturligtvis en topphäst. Abo Volo kommer inte att skämma ut sig. Men nummer 7, Toss Out, som då, här har vi då en bild på Abo.
Cabo Volo som då alltså körs av Paul Viel och har tjänat drygt 400 segrar, 6 år gammal, efter Le Rabot, en fransk topphäst. 1.13,0 har Cabo Volo vunnit. Jag såg honom första gången när man prider Luxembourg i vintras, och här har vi då Nerville också på Paul Viel, 44 år, som har vunnit 400 segrar. Förmodligen mycket hög segerprocent där, han kör inte så mycket den är Paul Viel. Vi då tar sjuan och tittar på Toss Out som blev fyra i Hamletonian förra året, som körs av Heinz Wedering. Förstår ni om jag säger att den här killen har vunnit mer än dubbelt så många segrar som Olle Goop och Stig och Johansson? Han har vunnit över 10 000 segrar i Wedering, så förstår ni att den här killen, han åker inte runt med några dåliga hästar heller. Wedering är bara 44 år och tittar sig ner, 10 229 segrar. Jag tror skulle han vinna det här loppet idag, då vore bara nog det största loppet han har vunnit. Och slutligen då elitloppsfältet, den andra fransmannen, fransyskan, nummer 8, Bahama. Femårigt sto efter Kito de Talonet, toppfrans, topphingst, har rekordet 1.12,7. Titta så mycket pengar Bahama har vunnit, 11 miljoner kronor. Och körs av den här intressanta fransmannen Jean-Pierre Dubois, 53 år gammal, 1600 segrar. Familjen Dubois i Frankrike, det är en stor travsläkt det. Med den prestationen av startlistan ska jag be att få lämna ordet till Leif Loket Olsson. Ja, här har vi Annette Nyström som passar KPA. Hur känner du dig just nu? Det är det värsta du har varit med om. Ja, jag tror det. Men samtidigt det roligaste. Ja, det är väldigt spännande nu. Erik, han verkar ju alltid så väldigt lugn och han är rolig och allting. Är han sån eller håller han masken gentemot oss? Jag tror han är sån. Annars håller han masken för mig också. Det är KPA inför så här. Vet KPA vad det handlar om nu? Ja, det vet han. Det syns han är laddad och han... Vet han om att han ska möta Pine Ship också då? Det vet han inte. Det får han snart se. Ja. Vi hoppas att det går jättebra för Copiard. Och han är världens bästa häst, antingen han vinner eller inte, va? För mig är han det. Lycka till. Ja, tack så mycket. Ja. Lou Guida, mannen bakom Pine Ship, det var också mannen bakom Mac Lobel. Och många undrar säkert hur man känner sig när man sitter i sulken bakom en av de här världshästarna inför finalen i Elitloppet. Och på avlöningslistan så har vi Thomas Nilsson som körde Mac Lobel till seger i Elitloppet 1990. Jag bad honom beskriva vad som hände under finalen från det att startbilen släpper fältet. Och här är hans funderingar och hans tankar. Ja, hur känner du det här då? Jag känner mig oerhört koncentrerad och laddad. Inte nervös? Nej. Innan loppet på stallbacken är man ju väldigt nervös och går och vankar och fram och tillbaka och väntar bara liksom på att få komma ut. Men när man väl har kommit ut på banan så rinner nervositeten bort och känns det bra. Här är hästen på väg att galoppera och då får ju pulsen upp många hundra slag. Men han det här var du i alla fall nervös. Ja, det var jag. Då fick jag hjärtat i halsgropen riktigt ordentligt. Men nu när starten gick iväg sen så... fick jag ledningen ganska lätt, tyckte jag. Pustade du ut den när du fick ledningen? Liksom? Ja, här, när jag har kommit en bit och hästen har gått iväg och jag har fått ledningen, då känns det bra. Vem är det som är utanför? Det är broder Staffan med Besiege, och han trycker på rejält här, men inte för att han ska få ledningen av mig, utan att han vill ju på något vis komma ner i rygg för att slippa bli hängande där ute. Och det är därför han kör på så hårt som han gjorde, och där kommer han ner i rygg. Och sen är det lugnt. Nu är det 1000 meter kvar. Börjar du känna lite jubel redan? För allting har väl gått enligt ritningarna? Ja, precis. Det här är precis som jag ville ha loppet. Och det kommer ju inga direkta störningar heller. Utan hästen känns bra. Jag körde ju den här hästen många gånger och vann oerhört många lopp med hästen. Men jag säger att han var aldrig så bra och så laddad som han var den här dagen. Jag har aldrig, tror jag, känt någon häst så bra som han var den gången. Men här har du, sitter du lugnt och räknar med att du ska vinna den här loppet? Ja, det är klart att jag funderar, vi är ju inte i mål än och mycket kan hända, men det enda jag funderar på här, det är sista sväng. Hästen hade den egenheten att blev han själv så kunde han slå på en tvärnit och tycka att nu är det inte roligt längre. Så därför får jag hålla i så mycket jag kan. Du sitter alltså med och kör sakta? Ja, jag kör så sakta jag kan för att han ska ha sällskap så att han känner sig motiverad att springa. Och det. Men här när vi har passerat stallsvängen så vet jag ju att nu kommer han att gå till mål utan som helst problem. Här kommer ju publikjublet enormt mycket när du börjar dra ifrån.
Vad känner det här hjärtat i? Ja, det är en sån triumferande känsla, så den är väldigt svår att beskriva. Det här har man ju laddat för under lång tid och nu känner man att nu är det över och nu har det lyckats. Och det är alltså en fantastisk känsla, både som travtränare och som körsvänare. Det är obeskrivligt. Ja, det är underbart att höra det, Thomas. Jag tyckte det var en lysande beskrivning av killarna nere på banan just nu känner sig. Du sa någonting där när ni var i sista kurvan, Thomas, att du satt bara igen och höll i dig. Mark Lobel vann det här loppet på 1:11,0, vilket är alltså rekord för elitloppet och länge var ett världsrekord för 1000-metersbanan. Han måste ha varit otroligt bra just den dagen. Ja, han var ju, och kanske är, den finaste travhäst som någonsin har funnits. Och den dagen var han absolut på topp, så att det är klart att de andra hade ju stora problem med honom, det såg vi också. Chuck Sylvester som tränade Mark Lobel i början av hans karriär och även när han vann elitloppet första gången. Han tränar alltså nu också Pine Chip, den här makalösa hästen. Och han har ju sagt, har jag läst någonstans, att Pine Chip kanske till och med är en ännu bättre häst än Mark Lobel. Är det möjligt? Ja, jag har ju hört de här uttalanden också, och med tanke på vad jag vet och har känt på Mark Lobel så ställde jag mig mycket tveksam till det. Men efter att ha sett honom idag så vill jag nog tro att det finns stora möjligheter att han har rätt. Det här är den absolut finaste hästen jag har sett någonsin, vill jag påstå. Utrustningen, det här han har på huvudet och det han har på benen, har du hunnit gå in på det och titta på någon närmare? Ja, det är ju inga speciellt konstiga saker, men det är bara det att det är lite amerikansk design på det och därför så ser det lite annorlunda ut. Ska vi ta startlistan en gång till för att fräscha upp minnet innan hästarna nu är på väg att samlas bakom startbilen. Från innerspår nummer 1, Houston Lauko med Jorma Kontio i sulken. Nummer 2, Bolet Sigor, Lennart Forsgren. Nummer 3, Kopiad, Erik Berglöf. Nummer 4, Pine Chip, Chris Boring. Nummer 5, Shanrags, Noralf Brecken. Nummer 6, Abo Volo, Paul Viel. Nummer 7, Toss Out, Heinz Wevering. Och nummer 8, Bahama, Jean-Pierre Dubois. Det är de 8 hästarna som ska göra upp om segern i världens kanske finaste lopp, Solvallas internationella elitlopp. Och här har vi då vårt svenska hopp, Kopiad. Jag blev förvånad, måste jag säga, Thomas, när Pine Chips tränare Chuck Sylvester fick välja som första och valde att ta fjärde spåret. Hur tror du han resonerade? Ja, jag tror att de resonerar på det viset att här gäller det bara att komma iväg. De litar på sin häst, vill inte bli inblandade i några som helst incidenter eller trånga situationer från start eller in i första kurvan, utan vill ha möjlighet att komma fri i tidigt skede. Det tror jag är det enda som är viktigt för dem just nu. Fick vi därmed också beskedet om att Chris Boring definitivt inte kommer att vara blanda sig i någon spetskörning eller körning av ledningen? Ja, möjligen kan det vara så, och det intressanta är ju att det kan ju ge Erik Berglöf bakom Kopiad en chans att ta initiativet i det här loppet. Det kan också vara så att man har valt de här spåren en bit ut i banan med tanke på att vi har haft en hel del regn, och även om banan börjar torka upp och ser bättre ut nu, så de två innersta spåren kan ju då vara lite uppkörda, och i ett accelerationsmoment från start så kan det alltså vara en viss risk att hästarna får sämre fäste, och det kan då gå långsammare eller till och med rendera en galopp, och ytterligare ett skäl till varför man väljer ett säkrare spår längre ut i banan. Jag påminner om att lopp 6 är för en trekvarts, en fyraåringsliten vans utav Sogi på 1:12,7, och det tyder väl på att banan som man har arbetat hårt med här under tävlingens gång ändå inte är tung. Det är väl närmast de yttersta spåret som ser slirigast ut just nu. Ja, man har ju försökt att dra det våta utlaget utåt i banan, och för att så att säga själva den delen som hästarna ska löpa på ska vara så fin som möjligt, och som jag kan bedöma det så har man lyckats väl med detta, och banan har blivit bättre och bättre under dagen, och som sagt, den tiden som solen gick visar ju att de ytterförhållandena är på väg att bli alldeles utmärkt. Och vad ska då Erik Berglöf göra från sitt tredje spår? Jubel stiger här när spiken uppmanar kuskarna att
köra till start så kan du också konstatera att det är alltså över 34 000 människor på Solvalla idag. Ett absolut publikrekord naturligtvis för Solvalla. Och jag skulle tro att det är inte många utav de 34 000 som inte önskar att det ska bli svenskt eller kopial. Även om just nu Pine Chip är mycket klar favorit på totalisatorn. 1,30 står han i. Jättefavorit med andra ord. Hans värsta antagonist, kopiat, står i 24 kronor tillbaka på satsa 10,240. Det är höga odds på alla de andra sex hästarna. Andrans favorit är faktiskt nummer 2, Olet Siger, som står i nästan 30 gånger. 300 kronor tillbaka på satsa 10. Det som inte får hända är ju att kopiat eller Pine Chip gör bort sig, Thomas. Om nu Berglöf får för sig att han ska köra från start, försöka rent av tidigare än i försöket köra mot ledningen, vad kan hända då? Ja, naturligtvis. Om han chansar så kan han ju misslyckas i detta och få en galopp. Men samtidigt så tycker jag ju att det här är ett tvåhästars lopp som det ser ut så här långt. Det är en duell mellan de här två försöksvinnarna. Och jag tror att Erik Berglöfs chans är att ta initiativet i loppet och försöka få Pine Chip bakom sig. Och på det viset få Pine Chip att göra grovjobbet utan på kopiad. Lyckas han med det, då har han gett sin häst alla möjligheter. Då kan han inte göra mer. Då har han så att säga gjort vad han har kunnat. Om han sen får stryk så kan han inte slå honom då är det inte mycket att göra. Det är, ska också säga det, alltså att det oftast har varit hyggliga odds i elitloppet. Lägsta vinnaroddset är mycket gammalt. Jag tror det är så gammalt som 1959 då Chanel, den franske bjässen, vann till oddset 1,21. Det är det lägsta vinnaroddset i. Och just nu står alltså Pine Chip i 1,40. Vi pratade om utrustning också. Vi såg tidigare en bild på kopiad och han har ju då en öronkappa på sig som Erik Berglöf har som extra gas. Detta var ju tidigare en hetsig häst. Då har den här killen också, eller Bullet Sigurd. Det är alltså någonting som sitter över öronen på hästen. Det är samtidigt så att det finns ett snöre från öronkappan ner till kusken. Han kan dra av det. Varför har man sådana grejer på elithästar av den här kalibern? Ja, det är ju därför att det är ju så intensivt och så laddat i startmoment och i tidigt i loppet så att hästarna kan alltså förivra sig, bli lite överambitiösa, vilja för mycket och av det skälet då ligga på för hårt eller kalibrera bort sina chanser. Och detta är då ett försök att lugna ner hästarna och sedan i slutskedet när det drar ihop sig till upploppsstrid då drar man ur de här propparna och öronen och då tar bort den här öronkappan för att hästarna ska höra allt och då så att säga bli motiverade i segerstrid. När det är 34 000 människor på Solvalla som det är just nu så är det klart också att det är ett enormt oväsen och det kan ju vara bra just ett sånt här ögonblick då det är mycket skränskrik på publikplatserna att, och hästarna nu får vänta på banan ganska länge. Får tillåta mig att tycka att det är onödigt länge som man drar ut på detta nu inför starten. Hur påverkar det hästarna tror du? Ja, det är ju så att de här hästarna är vana vid vissa rutiner inför lopp och när man bryter de här rutinerna så blir hästarna oftast nervösa. Man märker det mer på yngre och orutinerade hästar. De här är så garvade så de klarar det bättre och det är ju samtidigt så att hästar med dåligt psyke eller dåligt temperament, de når aldrig så här långt så att de är aktuella för någon elitloppsfinal. Nej, det är klart. Sen är det ju ett oerhört dån också naturligtvis från de stora läktarna här på Solvalla när hästarna kommer in mot upploppet. Hur mycket märker man av det? Som tror du att hästen märker av det? Naturligtvis som kusk så möts du av en vägg när du svänger in mot upploppet. Hur tror du hästarna påverkas? Jo, de är ju också medvetna om att det här är väldigt extra intensitet i det och de märker det kanske mer på de människor som är kring dem, hästskötare, kuskar och andra då, som naturligtvis utsöndrar lite mer adrenalin än vanligt och det märker hästarna. Nu är då hästarna på väg mot startbilen, lite utspridda på banan just nu och Justin Lauko har fått någonting tillrättat i utseendningen. Jorma Kontio tar fart. Ska vi då innan hästarna är bakom startbilen fundera över lite grann
Thomas, hur kommer det här att köra? Så att Justin Lauko inte kan vara med från start och utgår från. Både så Igor är heller ingen startsträcker. Heller inte kopior och pine chips. Är det Shanrags norrmannen som från spår 5 ska ta ledningen? Ja, Bodis Igor är inte någon dålig häst från start. Han kan vara väldigt, väldigt snabb om han så att säga träffar rätt just i startmomentet. Men det är klart att det här kommer inte... Den här gången tror jag att handla om så mycket startrusningen, utan det gäller du att KPA och Pine Chip går iväg felfritt oavsett vilka positioner de får in i första sväng. Det tror jag är helt avgörande för loppet och det underhållningsvärde som jag hoppas att vi alla, både här och hemma vid TV-apparaterna, ska få av det här. Världsrekordet 1.10,9. Rekordet för elitloppet 1.11,0. Från innerspåret Houston Lauko, Bullet Igor, Copiad, Pine Chip, Shanrags, Abo Bolo, Toss Out, Bahama. Världens 8 bästa hästar kanske ska nu göra upp om det här. Snart har vi sanningens ögonblick här. Jag måste erkänna, Thomas, jag ryser när jag ser sånt här varje gång man ser elitloppet. Ja, verkligen. Och jag tycker att det känns extra nervöst och spännande och oroligt den här gången. Därför att jag vet ju vilket oerhört tryck och vilka enorma förväntningar som nu vilar på framförallt Erik Berglöfs axlar. Naturligtvis känner han av det i det här ögonblicket. Och man vet aldrig hur ett trav kommer att köras. Man vet aldrig om det kommer att bli någonting som blir oförglömligt. Man vet aldrig om det här kommer att bli en 100% i fullträff eller någonting annat. Nu snart får vi svaret. Nu accelererar starten. Nu är det 50 meter kvar till start. Och de är iväg. Och det är omstart. Det som inte får hända, det är omstart. Vad som hände, det var att nummer 8, Bahama, inte höll sitt spår utan sladdade lite grann och passade på att vika ner i banan för att få en bättre position innan starten hade gått, och det är naturligtvis inte tillåtet, utan därför fick man gå så. Jean-Pierre Dubois gick ner i banan. Jag vet inte om jag har möjlighet att få en repris på vad som inträffade. Vi har naturligtvis en startpersonal som har svenska regler att hålla sig till, och det är väl så. Här har vi då reprisen när vi ser att Bahama från spår 8 inte alls är ansluten. Och det står alltså i den svenska regler att man ska vara. Ja, och det kan man ju möjligtvis förlåta honom att han inte så att säga tillgodogör sig sin häst chanser på bästa sätt genom att tappa en längd. Men dessutom ser vi här att han styr ner i banan, och det är ju naturligtvis ett sätt att skaffa sig en fördel, och det har han inte rätt att göra. Okej, det är alltså en fullständigt given sak att startpersonalen därmed var tvungen att ta om det hela. Jean-Pierre Dubois kommer att uppmärksammas på detta och kommer nu när det körs om från början att tvingas behålla sitt 8:e spår där ute. Det här är annars en ganska vanlig taktik att man försöker släpa lite grann. Ja, med den här långsamma hästen och med det startspåret han har där ute, så är han ju chanslös att kunna förbättra sitt läge, utan han måste komma ner i banan så fort som möjligt, och då helst få några hästar bakom sig, vilket är väldigt svårt om man håller sig till reglerna. Här tog han en chans. Det är ju så här att fransmännen kör ju väldigt sällan med autostart, och de har lite annorlunda regler där nere, och det är möjligt att det här hade låtit sig göras i Frankrike. Hur påverkas hästen om en omstart? Ja, definitivt en... För de hästar som är lite nervösa och mycket laddade, så är det här en klar nackdel. Och jag tror inte att Erik Berglöf, sin kopiad, är nöjd med det här. Jag tittar på en kopiad som ser lugn och avslappnad ut trots det här. Jag tittar överhuvudtaget över fältet nu som är på väg att återigen samlas för att vända upp bakom startbilen. Och nästan förvånad, Thomas, att det här påverkar hästarna. Jag tror nästan publiken som liksom då så fram mot ögonblicket starten skulle gå åt, att de har högre puls än vad hästarna har kanske nu rätt om. Ja, jag har det i alla fall, för det här är ju naturligtvis otroligt spännande. Okej, vi provar en gång till. Ni kan hästarna vid det här laget. Vi har dragit startspåren för er. Favoriterna har alltså spår 3 och 4 från spår 3.
Vinnaren av det andra försöket Copiard, han vann på 1.12,3. Spåret utanför nummer 4 Pine Chip vinner av det första hitet. Han vann sitt hit på 1.11,90. Oddsen är oförändrade. Nummer 3 Copiard ger 23 kronor tillbaka per satsa 10.2,30. Nummer 4 Pine Chip ger 1.40 och 14 kronor tillbaka per satsa 10. Andras favorit är faktiskt Bullets Igor som ger drygt 300 kronor tillbaka per satsa 10. Det finns ingen som helst förtroende eller tro på att någonting annat ska inträffa än att nummer 3 Copiard eller 4 Pine Chip ska vinna detta. Nu är hästarna bakom startbilen igen. Det återstår 200 meter till start. Startbilen accelererar. Alla åtta hästarna är väl anslutna. Även Jean-Pierre Dubois längst bak som då har Bahama uppe med huvudet mot vingen. Det återstår 50 meter till start. Bilen accelererar och de är iväg. Shanrags togs oväntat långsamt från start. Det är körning från Bullets Igor, Houston Lauko. Houston Lauko överraskar med att vara snabb första biten och tar emot Bullets Igor. Bahama från sitt åttonde spår dyker ner i ryggen på ledaren. Där är Copiard perfekt igenom från start. Vad gör Berglund nu, Thomas? Ja, det verkar som att han tänker avancera redan här och köra för ledningen. Abovolo har problem med aktionen bak i banan. Här kommer Copiard efter ett par hundra meter, efter 400 meter mot ledningen. Han kommer upp på första 500 meter där. Och då har han landat på 1.11 första 500. Ja, han har Pine Chip med sig här och nu har vi den här duellen som vi alla har väntat på. Copiard i ledningen, underkant 1.11 första 500 meterna. Där är Pine Chip utan på ledaren. Houston Lauko är framme som tredje häst. Där invändigt sen Bahama tillsammans med Bullets Igor där bakom. Toss out och Shanrax Abobolo är sist. Copiard i ett urskiljigt tempo med Pine Chip joggande utvändigt. Det är de två giganterna. De lämnar fältet, tror du, Thomas? Ja, det här är så att man ryser hela kroppen när man ser det. Det här är två fantastiskt fina hästar och jag tycker att Copiard, han försöker hålla emot det bästa han kan och han lyckas så här långt. Ja, jag har otroligt. 1.10 första varvet på de två hästarna. Ni ser, det är 30-40 meter ner till de andra. Copiard, Pine Chip, det är de det handlar om. Vem är bäst utav dem? Chris Boring ber Pine Chip om en sista ansträngning. Copiard kämpar ursinnigt. Upploppsklockan har ringt. Här kommer de! Copiard, Pine Chip, sida vid sida. Copiard har fortfarande greppet. Pine Chip är slagen! Copiard går ifrån dem. Han har två längder, han har tre längder. Berglund tittar sig utåt. Pine Chip galopperar uppgivet kort för mål. Det är seger i Solvallas internationella elitlopp för Copiard. Seger för Värmland, för Sverige, för Erik Berglund. Och pisken åker i vädret. Och Berglund är så lycklig och så glad. Det var ett av de värsta travlopp jag sett, Thomas. Ja, det här var nog, jag håller med dig. Det här var det värsta jag sett. Finare transport och finare prestationer. Det här, det tror jag inte någon har sett. Detta för tankarna till Ego Boy och den fantastiska duellen mot Flower Child. Jag är full av beundran för Erik Berglövs sätt att genomföra det här loppet. Jag tyckte han var resolut och han gjorde rätt i alla lägen. Och det finns ingen som man unnar den här segern mer än Erik Berglöv. En sån sympatisk och duktig travtränare och människa. Det känns helt underbart. Mitt på sista långsidan ser vi här en repris från det hela. Chris Boring vänder fram pisken för Pine Chip som ju är en häst som vägrar ge upp. Fantastiskt löphuvud. Copiard kämpar ursinnigt. Ett ögonblick tror jag här, Thomas, att Pine Chip ska få övertaget. Ja, sen kommer kurvan och Copiard kan då i kraft av innerspåret ta tillbaka initiativet och få den här lilla... Det lilla övertaget som behövs för att så komma in på upploppet med initiativet. Och sen gör hästen en fantastisk insats. Det är naturligtvis väldigt synd att Pine Chip inte efter sån här fin prestation ska få hålla sig på benen och få en välförtjänt andra pris utan galoppera och något blir diskvalificerad. Det är ju hemskt. Ja, det är synd. Han var så väl värd sin andra plats. Men det är klart, det kan ju också ha varit så att han kände att jag klarade inte. Jag grejade inte och så galopperade han uppgivet på något sätt. Ja, det såg ut att vara så att säga det mentala som fällde honom här. Han orkade inte mer. Copiard vinner och jag vet inte riktigt hur man ska beskriva det jubel som mötte hästarna när de svängde in mot upplåningen. Jag sa innan att man vet aldrig liksom vad det här kommer att innebära. Man vet aldrig hur ett lopp kommer att utveckla sig. Men om
alla önskningar om ett fantastiskt travlopp, att det skulle bli det, så fick vi väl det uppfyllt. Ner till Erik Berglöf, jag tror att Leif Loket Olsen är där. Ja, här kommer Erik Berglöf på Piad och alla andra runt om. Det har sprungit in mycket folk på banan här också. Vi hoppas att det går vägen nu. Här kommer alltså segrande häst på Piad. Och här kommer Erik. Erik. Det är nästan så jag kan inte intervjua dig. Nej, det blir ett jävla liv. Fantastiskt. Hur känner du? Det var slagen halv sist. Titta med slagen. Han kämpar i hela vägen. Helt otroligt. Och Pine Chips till och med galopperar. Ta det lugnt nu, pojken. Den är lugnare. Det är många som gillar det. Jag tycker vi gör så att vi kör undan. Men kokar nästan. Sen så ses vi med en stor mening. Samma känslutringar nere på banan, Thomas. Och det är klart att här krävs ju också en kolon här. Ser du att han har öronkappan kvar? Ja, jag ser det. Och, effekten av den blir naturligtvis inte stor. Om Erik känner att hästen gör allt han kan, så har det naturligtvis ingen betydelse. Och det viktigaste var att hålla hästen i trav och hålla farten. Och Erik jobbade hellre med det än att så att säga börja leta efter snören och rycka då. Han hade ju initiativet upploppet ner. Nu är det ju en enorm uppslutning kring hästen och ekipaget här, och jag ser på Erik att han är inte alldeles imponerad av att alla människor rycker och sliter i honom. Han har ju fortfarande hästen att ta hand om och leda, och det gäller ju att se till så att det här sker under ordnade former, så att ingen kommer i kläm eller att hästen far illa. Jag måste säga mest imponerad just i detta ögonblicket av Copial, som efter en sån urladdning, absolut kolugn, fanns mitt bland i folkmängden. Han rör inte en min, han vet att han har vunnit, han har nu gått in i vinnarskiken och tas ur vinnarskiken av funktionärer, där han kommer att få lugna ner sig i lugn och ro ensam, medan Erik Berglöf går in i vinnarskiken och där kommer att naturligtvis hissas. Erik Berglöf var ju killen som gick på händer när han vann svenskt travderby 1991 med Son Rival. Han chockade då publiken på Jägersro genom att springa runt i vinnarcirkeln på händerna. Och det brukar han göra när han har vunnit stora lopp. Frågan är om han har kraft kvar i armarna och klarar det efter en sån här urladdning. Ja, det här är... jag tror alltså att det här är ju ännu värre än att vinna ett svenskt travderby. När det gäller just den här publiken och den enorma spänning som har varit kring det här loppet. Och det är fantastiska tryck som Erik haft på sig här under lång tid, och inte bara idag utan i månader tillbaka. Det kommer ju analyseras detta loppet av och till, men vi kan väl börja med att ta loppet från början och be grabbarna i studion berätta hur de såg på det hela. Ja, vi måste erkänna att vi är lite tagna, men vi ska i alla fall ta... Det var någon som sa, jag tror det var Håkan, som sa att det här var värre än Eagle Boy. Och det är jag inte av för hacker. Så att här kommer alltså reprisen på 1994 års internationella elitlopp. Ja, det här Uno, det var ju något alldeles enastående. Ja, väldigt överraskande start på loppet också, där Copiad plötsligt ligger en bit framför Pine Chip. Det hade jag inte trott. Nej, men Erik är ju en taktiker också här. För det första så valde väl Jack Sylvester fel spår. Spår 4 är det bästa i Amerika, det var bara det de gick på. Erik hade klart för sig att han hade fått lite övertag när Sylvester valde fel spår. För det gjorde han. Och Berglöf kör ju ett fantastiskt lopp här. Han kör lagom fort från början. Han är inte med i den egentliga rusningen. Här var jag lite orolig. För här är det utlänningar på utsidan, men han får fritt fram och här löser det sig. Ja, det såg ut i slag som han skulle kunna bli fast här. Men det blev han inte. Och plötsligt har han då Pine Chip i rygg. Och så börjar Berglöf tåga direkt. Och nu blir det åka. Ja, man såg ju att Erik satt sig till rätta. Han gick ju kurvan. Han satte benet rätt, sidstången till rätta. Och sen så var det full fart. Och Pine Chip var ju med direkt.
Och Boring är ju hur säker som helst på att vinna där han sitter på utsidan. Han sitter med hjälmen på sne, käckt och bakvänt spö och tror att det här är bara att gå fram och slå den här värmen. Ja, men så jag trodde här, och långt in i loppet, jag trodde att Kopian skulle få spö. Jag trodde att Pine Chip var den bättre hästen. Men titta, ja, du sa när det var ett varv kvar skulle du ge mig den där hundringen, men du ska få din när det här är över. Ja, ja. Man kan se här på bort till långsidan nu hur de här två fullständigt utklassar de andra. Titta här, för de andra hästarna, det är ju världselit som du ser försvinna ur bild. Och så de här två går fram och gör den här fighten. Det här är ett märkvärdigt elitlopp. Vilken duell. Har vi någonsin sett någonting liknande? Och resten av fältet på 600 meters lopp är 30 meter. Ja, det här är nog lite vad Guida pratar om, etta och tvåa. Det var långt till de andra i alla fall. Men här ser man att han börjar stunna till amerikanen på utsidan. Och här har Berglöf fått upp hoppet. Jag tror han kände sig lite slagen i början. Men vad tapper han är. Ja, men Kopian som bara åker ifrån. Ja. Jag är så imponerad så att det är inte sant. Ja, det här var som Sven, det här var bättre än Ego Boy, för att Kopiad slog en helt annan häst än vad Ego Boy gjorde. Vi går tillbaka till nationalsången nu, va? Erik, titta här du. Blir det för mycket av det goda? Det kan det väl aldrig bli, men det här var ju häftigaste lagen, det måste jag erkänna. Att höra svenska nationalsången efter att ha kört en sån fantastisk fint lopp. Ja, det är mitt livs höjdpunkt innan mitt arbete och jag kommer nog aldrig att få vara med om något liknande. Så nu suger jag åt mig ut all den här glädjen och så strömmer det emot mig. Var det just att du hade spåret innan, för tror du som avgjorde det hela? Nej, det gick, han gick lite osäkert första beten nu också, så jag vågar inte satsa så mycket som man skulle. Men huvudsaken var att jag var före Pine Chip från start och det var nog det som avgjorde löpet, jag tror. I sista kurvan då? Ja, då var jag säkert bara för att få stryk. Men hans häst tröttnade, men min, han tröttnade också, men han sprang på sin oerhörda vilja hela vägen i mål. Han var helt trött i mål alltså. Det är världens bästa häst, Erik, har du tänkt på det nu? Ja, jag börjar faktiskt att förstå det. Så jag är oerhört lycklig och stolt över att ha en sån här häst och få vara med om det här. Och så är ni många om den också, det gör ju dubbel glädje, alltid mer glädje. Ja, det är så fina pojkar, du ser hela högen här, så det är inte så svårt att den är glad, inte det bara blir så. Vad händer nu? Du kopierar, vad är nästa steg? Ja, eventuellt ska jag till Copenhagen Cup om 14 dagar. Men han vinner där, så han vinner i fyra största löperna i den nordiska länderna och det vore något. Ja, han vinner 10 raka segrar också. 12 tror jag. Är det 12, ja? Ja, tror jag. Lina har 31, det är 19 kvar då. Gärna det, men det är långt dit. Det är tuffa lopp hela tiden, för du får ju kampas med sån här fantastiska hästar hela tiden nu. Ja, det kommer alltid att bli så, i och med att han är den klassen. Men han visar sig ju stark och rejäl och han kommer säkert att störa honom fler gånger. Jag hörde Thomas Nilsson sa förut att den jag undrar mest utav alla vinnare är Erik Berglund. För det är den godaste, friskaste och fräschaste och på alla sätt bästa kille som finns inom travet. Ja, det är ett otroligt fint betyg. Jag får tacka Thomas för att... Ja, det är många som tycker om mig tydligt. Det ser vi här och det är jag väldigt glad för. Och Thomas har ju också vunnit för McLovell och nu har du vunnit med Kopiad. Och det känns nästan lite extra, för det är ju en sån här häst som kommer från ingenting. Ja, det är han. Han hade inga riktiga förutsättningar, ingen speciell märkvarlistan. Men han har visat sig bättre både för han har en sån väldigt vilja. Berglöf vinkar, vi vill se, säger de nu. Erik Berglöf, segerkust tillsammans med Kopiad i Elitloppet 1994. Vi bockar 1000 gånger, Erik.